Då vill jag hälsa er välkomna till dagens sammanträde med kommunfullmäktige, det sista innan sommaren. Och innan jag förklarar sammanträdet för öppnat så fick jag information idag att Monica Lundgren, tidigare kommunfullmäktigeordförande för Socialdemokraterna, har avlidit. Så att Ronny vill gärna komma upp och säga några ord och sen håller vi en tyst minut efter det. Fullmäktigeledamöter, åhörare. Jag hade väl lite med chock. Precis som ordförande fick ett sent meddelande så fick jag också det väldigt sent att Monica Lundgren avled den 14 juni, alltså onsdags förra veckan. Monica var väldigt engagerad inom Socialdemokraterna under många år. Jag har inte hunnit gjort någon jättebakgrundscheck och sådant, men precis som ordförande sa, så Monica Lundgren valdes som ordförande i fullmäktige, så hon tillträdde mandatperioden 98. Var fullmäktiges ordförande till våren 2001. Monica var en modig kvinna som inte bara tog till sig hur saker och ting hade varit, utan hon tog sig an det här fullmäktigeuppdraget med att vilja förändra den här rollen till att, ibland sa vi att fullmäktige, det var bara transportkompani, i det här skulle frågorna klubbas och snabbt, ingen större debatt eller någonting sådant. Monica hade en helt annan åsikt och tyckte liksom att detta är det viktigaste uppdraget. Det är viktigt att vi har en aktiv debatt, att vi så att säga alla eller många frågor i alla fall landar i fullmäktige och får den uppmärksamhet som många frågor faktiskt förtjänar. Mycket av det förändringsarbetet gav hon sig in med liv och lust. Det är inte lätt att vara först. Kanske ännu värre som kvinna. Monica fick inte alltid beröm för det här. Inte i fullmäktigesalen. Kanske inte alltid i mitt parti heller. Jag tror Monica till sist fick nog och valde att lämna, och jag tillträdde resten av den mandatperioden. Det uppdraget jag fick inom parti och så, ja, nu får vi ha lite ordning och reda, och en del saker backade vi från. En del av det har jag bak efter ångrat en hel del, att vi inte drev de här frågorna vidare. Någonstans är det att utveckla och att göra det här uppdraget viktigt. Monica engagerade sig i Region Skåne. Hon engagerade sig också sedan i ett projekt kallat Kvinnokraft, där hon var projektledare, som var ett jämställdhetsprojekt, ett jämställdhet mellan man och kvinna. Framförallt kanske att lyfta kvinnans möjligheter inkomstmässigt, men också egentligen demokratiskt, att kvinnor också får de uppdragen, de platserna och allt sådant, för att så att säga bli en kraft, lite som hon sa. Hennes motto i det arbetet, vi ska förändra världen. Och det kan man säga att kännetecknade Monica på många vis. Hon ville förändra, hon ville göra skillnad, och det gjorde hon på många vis. Jag ska säga att jag kände henne relativt väl för många år sedan. De sista 15 åren tror jag inte jag har träffat Monica några gånger. Då engagerade hon sig i flyktingintegrationen. Hon engagerade sig i att få nyanlända att faktiskt bli en del i samhället. Hon brann lite för att våra sån här föreningar där man har odlingslotter och sådant, att få nyanlända att faktiskt engagera sig, odla och den vägen integreras i samhället. Så Monica gjorde mycket, och det är med sorg jag tog del av att hon hade gått bort 70 år gammal. Så att lite ändå de här snabba, kanske virriga orden ändå som ett minne av Monica, som jag tyckte gjorde skillnad på många sätt.
Tack för de fina orden, Ronny. Och då tycker jag att vi håller en tyst minut för Monica. Och där var den tysta minuten över. Och då förklarar jag härmed sammanträdet för öppnat. Vi kommer till punkt 2, godkännande av kallelse. Kungörelse om sammanträdet har anslagits på kommunens anslagstavla den 5 juni 2023 och sänds till kommunfullmäktiges ledamöter och ersätter samma dag. Var jämte tillkännagivande om sammanträdet varit infört i Helsingborgs Dagblad och Nordvästra Skånes tidningar den 9 juni. Jag frågar kommunfullmäktige om vi kan godkänna kallelsen. Då går vi vidare till nästa ärende som upprepp av ledamöter och tjänstgörande ersättare. Och jag överlämnar ordet till Linda. Varsågod Linda. Tack så mycket. Ikväll så tjänstgör Peter Lindberg, Ronny Sandberg, Vivica Andreasson, Anneli Savin, Bitten Mortensson, Roger Nilsen, Rickard Mattsson, Menaid Nocik, Rolf Lundqvist, Isabella Janko, Janet Norbeck, Harry Rosqvist, Annika Fink tjänstgör för Myrhus Balci, Nils-Göran Nilsson, Florian Bobosea tjänstgör för Rickard Ridvall, Åsa Holmén, Gunilla Pellinen, Martin Sjöström, Petra Jansdotter, Lucy Glinka, Göran Sjöberg tjänstgör för Marika Lindberg, Joakim Sandberg, Ottman Altawalbe, Anna-Lena Olsson tjänstgör för Hampus Savin, Linda-Marie Kamper, Sten Hugosson tjänstgör för Glenn Pettersson, Amelie Stenqvist tjänstgör för Malin Karlsson, Mikael Mortensson, Stefan Ekberg, Bengt Nilsson och Thomas Fredriksson som tjänstgör för Magnus Johansson ikväll. Tack för det. Då kommer vi till punkten godkännande av föredragslista. Jag har fått utskickat den dagordning som vi kommer att arbeta efter idag. Vi har fått in under eventuella avsägelseval så läggs följande ärenden till. Att vi har fått in en avsägelse från Leif Persson från Socialdemokraterna avseende platsen som ledamot i socialnämnden. Under eventuella nyinkomna frågor läggs följande ärenden till. Vi har fått in en fråga från Åsa Almén ställd till bildningsnämndens ordförande angående åtgärd för budget i balans. Och under eventuella nyinkomna interpellationer läggs följande ärenden till. Vi har fått in en interpellation från Bitten Mortensson, Socialdemokraterna, ställd till bildningsnämndens ordförande angående tillagningskök på Hyllinge skola. Och sen har vi idag fått in två nyinkomna motioner från Annika Wink. Den ena är ökade resurser till BIN och SOS och den andra var hantering av elbatterier i Åstorps kommun. Sen har jag ett litet förtydligande på punkten 15. I de handlingarna vi fick ut så stod det verksamhetsåret 2021. Det är nu ändrat och står 2022. Kan vi med dessa ändringar godkänna föredragningslistan? Då går vi vidare till nästa ärende som är val och justerat av dagens protokoll. Justeringen kommer ske digitalt senast torsdagen den 22 juni klockan 16.00. Jag lämnar ordet fritt. Peter Lindberg, SD. Peter Lindberg, föreslaget. Ottman Altvaralve, föreslaget. Kan vi utse Peter Lindberg och Ottman Altvaralve till justera av dagens protokoll? Då har vi kommit till punkten 6 som är information från Kulturskolans verksamhet.
Annette Holmberg, chef för Kulturskolan, är inbjuden till dagens sammanträde för att informera om sin verksamhet. Och efter föredragningen kommer vi avsätta cirka 10 minuter till frågor. Jag överlämnar och välkomnar Annette Holmberg. Välkommen fram. Nu kanske? Ja. Såna här mikrofoner använder vi inte på kulturskolan. Då håller vi mikrofonen i handen. Men det ska nog gå bra, tänker jag. Annette Holmberg heter jag. Är chef på kulturskolan sedan 2 år tillbaka. Men har funnits här i kommunen sedan lång tid tillbaka. Jag är lika gammal som det här huset. 2004. Det var första gången som jag kom till Åstorp. Och sen har jag jobbat som pedagog. Sång och piano är mina ämnen. Och sen som processledare, som biträdande chef och sen 2 år tillbaka ensam ansvarig chef. Och jag är jätteglad för att vara här och berätta om vår verksamhet. Kulturskolan. Jag ska börja i den änden. För jag märker att här finns en historia ju med vårt hus som är musikskolan. Och när man möter människor så är det oftast musikskolan som man benämner oss med. Och jag tänkte förklara varför det är kulturskola som vi heter. Man måste ha minst 2 ämnen utöver musik för att få lov att kalla sig kulturskola. Och på kulturskolan i Åstorp så har vi det. Ska vi se om vi kan bläddra också? Händer ingenting? Det är någon synk som inte vill följa mitt finger. Där har vi den. Det är mycket med teknik. Så. Här har vi det ena ämnet som gör att vi är kulturskola. Förutom musik så har vi ett ämne som kallas konst, bild och form. Med ett otroligt tryck med många barn och unga som vill göra detta. Och som ni ser finns det väldigt många olika tekniker som man använder sig av i det här ämnet. Det är allt från tyg till lera till penna till graffiti. Allt vad ni kan tänka. Så stor variation på detta ämne. Det andra är teater och drama. Och just på de här bilderna som ni ser här så är det teaterelever och kulturcrew-elever som är ytterligare en kurs som gör att vi är kulturskola. Här håller de faktiskt på i detta huset, kaféet här intill. Och det är en film som är på väg att bli till. Den heter Björntass och den handlar om det här fantastiska huset, kulturhuset Björnen. Och den är alldeles strax färdig. Den ska klippas och redigeras och lite så som är kvar. Och sen så blir det en film som handlar om olika perspektiv att se på det här huset. Vad skulle det kunna användas till? Hur skulle det kunna bli mycket mer levande än det är idag? Hur skulle det kunna bli ett kulturhus på riktigt? Och det är barnen som håller i tråden, har varit ute och intervjuat runt om i kommunen. Så den filmen ska ni se. Där är många tips på hur man kan driva det framåt. Och sen har vi kurs i digitalt skapande och produktion, en av våra nyaste kurser. Och kulturcrew och digitalt skapande och produktion, de hänger ihop. Det handlar om att få elever delaktiga i verksamheter.
kulturcrew. Där jobbar man med presentation, att arrangera, att vara värdar för arrangemang, att jobba med det som är före, under och efter. Och digitalt skapande och produktion, det är tekniken bakom alla arrangemang. Allt det där som vi har pratat så mycket om sedan corona och som vi märker att vi har behov av att hålla kvar till viss del. Det handlar om ljudmix, det handlar om videoredigering, det handlar om streaming och också digital design. Så de här sakerna, de här kurserna är det som gör att vi är kulturskolan Åstorp och inte musikskolan Åstorp. Så här ser vårt utbud ut totalt. Som ni ser så undervisar vi på de flesta av våra instrument. Och dessutom musikyoga, konst, teaterdrama, kulturcrew och digitalt skapande och produktion. Och det är en stor bredd för att vara en så pass liten stad som Åstorp med en så pass liten kulturskola. Så har vi en enorm bredd. Och det kräver ju mycket kompetens förstås. Och det finns i vårt hus många pedagoger som jobbar förutom att vara pedagoger också vid sidan om. För att förmedla den känslan och den glädjen som är det som gör att man vill lära det vidare som man kan. Här har vi exempel på vår konstlärare Gertrud Alfredsson vid en utställning Supermarket Art Fair i Stockholm. Och just på den här bilden så ser ni vår förra kulturminister som var imponerad av hennes verk. Trumlärare Zoltan Sörts fick motta årets treklangsstipendium, vilket innebär att man tar emot när man utmärkt sig på något sätt inom jazzmusiken. En fantastisk musiker och trumlärare Zoltan. Och sen har vi ett lärarband på kulturskolan sedan 2 år tillbaka. Och det finns många syften till varför det här lärarbandet kom till. För mig som chef så är det ett perfekt sätt att jobba med systematiskt kvalitetsarbete och utveckla en personalgrupp. Det finns inget bättre sätt skulle jag säga än att samla folk kring en bandkonstellation. Musik är mycket mer än musik skulle jag vilja påstå. Så vi har jobbat mycket med detta under 2 års tid, lärt känna varandra, samarbeta, samverka, ge och ta, utbyta åsikter, backa ibland, gå framåt ibland. Alla de där delarna som vi behöver jobba på i alla system. Och sen är det dessutom till gagn för kommunen att ha ett lärarband som man kan använda i olika sammanhang. Så här ser vi Rågenskolan, en matsalsinvigning då vi blev inbjudna. Det var nog vårt första gig som vi gjorde. Och barnen fick lyssna i idrottshallen. Och den andra bilden, den är från den årliga personaldagen som vi brukar ha inom kulturfritid. Här är det på tryckeriet i Helsingborg. Och vid eftermiddagsfikat så blev det musik av lärarbandet från kulturskolan. Och sen, härom veckan, så kom lärarbandet till pass när det var dags för tvåornas kör. Och redovisning av det arbetet som har pågått hela vårterminen. Och här ser vi arenan där lärarbandet de börjar att inleda och värma upp publiken för att sen lämna över till dagens stjärnor, alla årskurs 2 i Åstorp. Förutom enskilda lektioner, grupplektioner, orkestrar, ensembler, rockband som rullar på varje vecka på speciella tider så händer det en massa andra saker också i ett hus som vårt. Vi jobbar mycket med våra blåsinstrument och försöker få dem i en ny strålkastare. De små blåseleverna, de får jobba med någonting som kallas blåsligan. Och det är lite med inspiration av idrottens borta- och hemmamatcher. Som man bjuder in och sen spelar man någon annanstans en annan gång. Och så är det mycket socialt, man äter något gott. Och så avslutas dagen med att man spelar antingen ut i den kommunen man är eller för föräldrar som är inbjudna. Och här ser ni på den vänstra bilden så har vi Osby som bjöd in till bortamatch.
Och sen blev det hemmamatch för Åstorps eleverna lite senare. Och en verklig stor bortamatch var det tidigare i våras utanför Malmö Live. Då var det stor manifestation. Över 200 barn och ungdomar som spelade alla de här fantastiska instrumenten som tillhör blåsinstrumenten. En fantastisk dag som ni ser, klarblå himmel och fantastisk inspirerande framåt för både små och stora elever. Och med de äldre eleverna på blås så jobbar vi med samverkansprojekt tillsammans med vår granne Bjuvs kulturskola. Vi har ett band som heter Blueberry Jam. Och som ni ser så sammanför vi blåsinstrumenten tillsammans med rockband. Vilket gör att man får ett annat styck på musiken. Där vi får blåsinstrumenten på det fräcka sätt som blåsinstrument kan vara. Och som tilltalar den här åldersgruppen. Och så får de ett socialt nätverk. De stärker varandra i sina instrument. Och sen bidrar de till kommunens evenemang. Så här är de nu för andra året i Perslund. Och det är Valborg som firas. Annat som händer är såna här evenemang. Man kan anmäla sina elever till på alla kulturskolor i hela länet. Här är det Matilda och Frida som är nere i Malmö på Malmö Opera. Och har fått möjligheten att spela med den stora orkestern där nere. Ni förstår ju vilken upplevelse vidare. Och sen har vi våra vanliga evenemang. Julkonsert gånger två hade vi i december. Det var adventskonsert i Björnekulla kyrka. Och så var det vinterkonsert här inne i stora salen. Alltid med fullt hus, både utifrån och de som är de närmast anhöriga. Och så var det björnen igen tidigare i våras. Då invigde vi projektet Hela Åstorp läser. Och här är det just kulturcrew-eleverna och digitalt skapande och produktionseleverna som arrangerar hela det evenemanget. Och här ska de nu klippa bandet för invigningen av bokhyllan här ute i kaféet, bokhyllan på kulturskolan och bokhyllan som finns i entrén på arenan. Och ni kan tro att böckerna har haft åtgång. Vi har nästan inga böcker kvar på kulturskolan. Och så var det kulturkoelever som blev inbjudna att hjälpa till av Riksteaterföreningen här i Åstorp när det var dags för operabesök. Marguerite skulle spelas. Malmö Opera var på besök. Fantastiskt för dem att se föreställningen, få lära känna opera och samtidigt känna att man är delaktig i att ta emot biljetter, dela ut program, servera kaffe och så vidare. Positivt från alla håll kändes det som efteråt. Och här har vi fritidsbarn som vi har gjort vid ett antal olika tillfällen. Bjudit in, fått dem att lära känna konsthallen. Och här är det från en utställning tidigare. Ni ser att de... Oh, nu försvann signalen. Där kommer den igen. Ni ser att de får göra utställningen när de rullar där nere till höger, längst ner i bild. De får berättat för sig av andra barn, vilket är lättare att förstå och titta och lära. Och sen en hög med pinnar och lite tråd. Och så knåpa och få göra utställning inspirerad av det de har sett och hört. Och så är det de yngre för de äldre. Om nästa vecka, då är de ute och ska träffa alla äldreboenden och ha ett fint konsertprogram som det bjuds på. Så det gör vi med jämna mellanrum. Och så Söderåsrallyt för andra året här om helgen. Där var också kulturskolan inblandade för att förgylla det hela. Och så tvåornas kör. Detta likvärdighetsprojekt som vi har jobbat nu för tredje året avslutade vi här alldeles nyss. Då träffar vi alla årskurs 2-elever i hela kommunen. Över 200 elever. Jobbar med dem en hel vårtermin. Utgår från årskurs 2s läroplan.
men använder våra verktyg för att lära. Så vi sjunger om kroppen och vi gör engelska och det handlar om planeterna och allt möjligt. För att väcka nyfikenhet. Och i år så lyfter vi det ytterligare ett snäpp. Vi ville använda den stora fantastiska byggnaden som vi har i kommunen. Den stora hallen på arenan. Och det blev en fantastisk upplevelse för barnen att få lov att konsertera i detta stora. Så här ser vi nu Hyllinge och Rågenskolan som samarbetade. Vi hade 2 skolor, 3 dagar i den veckan. Och så var det skolkompisar från förskoleklass till och med årskurs 6 på respektive skola som var publik. Cirka 700-800 elever och pedagoger. En fantastisk upplevelse. Och sen lyfte vi det vidare några dagar senare ut i Perslund och bjöd in alla barn att tillsammans göra. Och som ni ser så är det högtryck på både väder och barn och publik. Jag skulle också vilja lyfta det här med att vi är avgiftsfri kulturskola sedan januari 2021. Det är ett fantastiskt beslut som Åstorps kommun har stått för. Och ett unikt beslut skulle jag vilja säga. Jag vet inte hur många frågor om Åstorp som jag har fått kring detta. Där man undrar, hur är detta möjligt? Det finns ingen kulturskola i hela den här regionen som har erbjudits något liknande. Ett 15-tal skolor finns uppe någonstans i norra Sverige. Så det här är alldeles speciellt och jag är så glad och stolt över att jobba i en kommun som har gjort detta möjligt. Det har stor betydelse, skulle jag säga. Och vi har drivit den här frågan länge av en anledning. Och det är den att det ser olika ut när det gäller likvärdigheten för barn i den här kommunen. Jag vet inte hur många möten vi har haft ute där man har sett begåvade barn och unga och sagt, du borde ju vara hos oss på kulturskolan. Varför anmäler du inte dig? Jag ska gå hem och se vad mamma och pappa säger. Och sen hör vi aldrig någonting mer. Sen januari 2021 så ser vi stor skillnad på hur det ser ut i vårt elevsystem. Vi har en blandning i vårt hus som är helt annorlunda idag. Och det är fantastiskt att se alla de här mötesplatserna för barn och unga i ett hus som vårt. Man spelar tillsammans, man skapar konst tillsammans, man spelar teater tillsammans, man får till mötena och det behövs i den här kommunen. Våra utmaningar och våra behov. Den största utmaningen det är att det är ett sånt enormt tryck på vår verksamhet. Det är så många barn och unga som vill komma till oss. Från den ena dagen till den andra, 2021 januari, så hade vi 100-tals barn som stampade på i vårt elevsystem. Och vi gör vad vi kan för att vända och vrida på systemet. Vad kan vi göra utan att våra resurser har förändrats? Vad kan vi göra i huset? Och vi har öppnat upp för, blir det en plats ledig så fyller vi den platsen med mer än en elev. Men man kan göra det till en viss gräns utan att det får påverkan på den kvalitet som också en kulturskola ska stå för. Man kommer till oss för att man förväntar sig att det är på en viss nivå. Så det här är ett bekymmer. Att vi skulle kunna och vi skulle vilja göra plats för så många fler. Ett av problemen är våra lokaler. Vi älskar huset på Fabriksgatan. Det är fantastiskt att ha ett eget hus med kulturskoleverksamhet. Men det är trångbott. Därför att verksamheten ser annorlunda ut idag än vad den har gjort tidigare. Och utökar man kurserna och breddar systemet så är det klart att det får konsekvenser på ytan. Vi har en stor bakgård på baksidan som de är jätteduktiga och plockar bort ogräs och köra fint med traktor. Men den ytan är helt meningslös. Den ytan skulle vi behöva till barnen och unga här i Åstorp.
Som ett konkret exempel kan jag säga att hade vi fått en utbyggnad av den konstlokalen som vetter just mot den här outnyttjade baksidan. En yta ut på det hållet för konstämnet hade betytt 20 stycken elever in från den kö som vi har. Utan att det skulle behöva kosta mer i lärarresurs och utan att det skulle påverka kvaliteten för den undervisningen. Och sen har vi instrumenthyran som fortfarande är kvar. Och den ligger framförallt på blåsinstrumenten och på stråkinstrumenten. Sådana instrument som är för dyra för att skaffa innan man vet att det här är det som jag vill hålla på med. Och den instrumenthyran ligger på 400 kronor per termin. Det kan tyckas som en liten summa, men den är avgörande i balansen för vårt hus, tror jag. För när man anmäler sig, då anmäler man sig hellre till någonting som man kan gå på som inte kostar. Om det är så att ekonomin är det som är problemet. Så utan den instrumenthyran tror jag att vi skulle ha barn som faktiskt inte inser att det kanske är trumpet som är det rätta för dem och inte piano. Och sen skulle vi vilja vara en mycket större del i det som kommunen har som utmaning när det gäller trygghet. Och jag tycker att man utnyttjar kulturskolans kraft alldeles för lite. Vi har många barn och unga som inte mår bra, det vet vi. Det är både mycket psykisk ohälsa, hör vi om. Vi som jobbar i barnverksamhet, vi har redan elever i vårt hus som har den problematiken. Och som ofta säger när de passerar, åh vad skönt att jag får komma hit idag. Jag har varit på BUP hela eftermiddagen. Det här är liksom fristaden. Och vi skulle kunna göra ytterligare, tänker jag. Jag träffade rektorsgruppen häromdagen och lyfte detta. Och jag skulle vilja ha igång ett första steg i den riktningen redan till hösten. För nu har vi pratat om det så många gånger och vi har pratat så mycket samverkan i olika delar i den här kommunen. Så att nu känns det som att man konkret vill ta ett steg i rätt riktning. Kan vi ta ett steg så kan någon annan ta ett annat steg. Och så får vi se hur det går, tänker jag. Men om inte vi vågar prova, då vet vi inte. Och jag är säker på, eller jag vet, att våra verktyg, det som händer i vårt hus, det är intressant för barn och unga. De älskar de grejerna som vi kan ge dem. Och de behöver relationer till vuxna. Vi pratar också mycket i vårt hus om att vi skulle vilja ha mer öppen verksamhet. Och då har vi pratat om det här huset också. Som en del i att få det att leva på ett annat sätt. Det är ju så synd att vi har aktiviteter som pågår måndag till fredag. Och sen stängs allt ner. Och de som då inte har hittat något sammanhang, de hittar då på andra saker. Och ibland blir bra på det som är dåligt. Det behövs att man hittar sammanhang för unga. För att vi ska slippa det som det kostar om vi låter bli. Jag tänkte jag skulle visa den här bilden också när jag är här. Det här är statsbidrag. De har ni hört talas om. Och vi söker varje år bidrag via Kulturrådet framför allt. Varje år måste man göra en ny ansökan. Och det är till för att man ska ha möjligheten att prova nya vägar. Och se vad som kan vara till bredd för verksamheten. Vad är det som fungerar? För att man ska ha möjligheten att göra det så har vi hjälp av de här statsbidragen. De är minskade 100 miljoner redan i år. Och det pratas om, även om vi inte vet riktigt var det landar, att de här bidragen eventuellt ska tas bort helt och hållet. Så här stor del, som ni ser det blåa fältet, är det som finansierar vår kulturskolas verksamhet till del. Det handlar om de insatser vi gör när det gäller blåsinstrumenten, både Blåsligan som jag pratade om och Blueberry Jam, vårt samverkan med Bjus kulturskola och också Kulturcrew och digitalt skapande och produktion. Alla de fyra
De finansieras med hjälp av såna här statsbidrag. Och det är dessutom så att om man då har ansökt, fått beviljat pengar under 3-årsperiod, när de 3 åren sedan har gått, då anser man att då har man fått prova och se, är det här någonting som fungerar för vår verksamhet? Vill vi behålla det? Och om man svarar ja på den frågan, så måste man se till att lösa finansieringen inom de befintliga resurserna som man har. Den är lite klurig. Om det är lyckade verksamheter så blir det ju ett jätteproblem, förstår ni? Och om det inte är någonting som är mindre lyckat, vad ska man plocka bort? Och vad innebär det för de barn och unga som redan finns i verksamheten? Så det här får ju förödande konsekvenser om man plockar bort de här bidragen helt och hållet. Om inte det kommer några andra pengar in. Så, det var det hela. Tack för det, Anette. Ni har alla hört Anettes presentation. Jag frågar fullmäktige om ni har några frågor till henne. Peter, välkommen fram. Tack så mycket, ordförande, och tack så mycket för en bra presentation, Anette. Jag har till och med haft turen att höra den 2 gånger nu. Du var på kultur- och fritidsnämnden förra veckan. Jag har ju också haft den stora turen och deltagit i vissa av arrangemangen jag har haft. Trevligt, lika trevligt var gång. Vill också säga då att till nästa år till Valborg får ni tjata på dem att ni ska hålla på lite längre. För det blir väldigt tråkigt när det blir tyst på scenen emellanåt. Okej. Okay. Nej, och lite för förlåt av en okunskap. Jag vill bara, vad var avgiften när kulturskolan var avgifts? 650 kronor per termin. Ja, ja. Tack. Ja. Tack för det, Peter. Då Annika Wink begärt ordet. Välkommen fram, Annika. Tack så mycket, herr ordförande. Och tack så mycket för ett fantastiskt föredrag av era verksamheter. Det är ju så viktigt med musik och konst och att detta finns. Annars hade vi inte haft Sweden Rock till exempel. Ni som har varit där nu, du Peter bland annat, vet jag. Så att detta måste vi satsa på. Det var bara det jag ville säga. Tack för det, Annika. Då tackar vi för din presentation. Tack. Ska vi se, ska jag dra ur den här lilla dosan igen? Ja. Jag inte bryter något annat. Och då frågar jag fullmäktige om vi kan notera informationen till protokollet. Då har vi kommit till punkten 7 som är information från bildningsförvaltningen. Vi har bjudit in Annika Hoppe som är chef för bildningsförvaltningen till dagens sammanträde för att informera om utbildningsområdet och kommande utmaningar. Och likadant här, så efter föredragningen kommer vi avsätta cirka 10 minuter till frågor. Välkommen fram, Annika. Tack så mycket. Fullmäktigeledamöter och åhörare. Jag heter Annika Hoppe och jag jobbar som förvaltningschef på bildningsförvaltningen och är då ytterst ansvarig för bildningsnämndens verksamhetsområden. Jag har blivit ombedd idag att komma hit och tala lite grann kring resultat, olika processer, projekt som vi jobbar med. Så det blir lite blandat bandat här. Men jag tänker lite grann att jag vill börja med att visa på bildningsnämndens mål. När man tittar på detta och när man funderar så kan man se att det här är egentligen 2 skiljelinjer. Och den ena linjen, det är det här med kunskapsuppdraget. Det vill säga man ska ha goda förutsättningar att nå sina mål. Och det innebär att man ska helst när man går ut i årskurs 9 ha samlat på sig så många poäng så att man har en gymnasiebehörighet. Sen har vi den andra delen av läroplanen som då sätter lite annat fokus. Det vill säga en rad nyckelkompetenser som eleverna behöver ha med sig i sitt framtida vuxenliv och där man behöver hantera till exempel demokratiska frågor på ett vederbörligt sätt.
Så man kan säga att läroplanen består av två delar, och det har bildningsnämnden försökt åskådliggöra här när man satte sina mål. En nyckelkompetens, det är någonting som en kompetens som alla individer behöver för sin personliga utveckling. Och det kan vara till exempel, som jag sa, med demokrati. Man ska kunna leva och ha ett aktivt medborgarskap. Man ska kunna jobba. Man ska ha en social integration. Sen har vi det där andra som är vanlig kompetens, om man säger så. Och då är det ganska avgränsat. Och i det här fallet skulle jag kunna säga att det är till de olika ämnena och den kunskap och den kompetens som man har inom respektive ämnesområde. Så det är en mer begränsad kompetens. Och vi ska förmedla båda kompetenserna till barnen. För det är ju faktiskt så här att vi utbildar ju våra barn idag till en framtid, till yrken som vi faktiskt inte känner till. Och vi kan bara gå 10-15 år tillbaka i tiden, så har vi massor med yrken idag som vi inte kände till fanns då. Och sen samtidigt så ska vi också utbilda våra barn och unga för att de ska kunna lösa de problem som vi idag inte ser, men som de kommer till att få leva med i framtiden. Och det här är ju viktigt för barnen, att man lär sig flexibilitet, uthållighet med mera. Utifrån det perspektivet så är detta en del av min ledarplan, där jag vill tala om för alla medarbetare i kommunen att det är detta vi ska leverera när barnen går ut i årskurs 9. Vi vill ha självständiga individer med hög tilltro till sin egen förmåga, och de ska ha de här nyckelkompetenserna som jag beskriver under till här. Man behöver kunna kommunicera. Kommunikation är jätteviktigt, och ni ska få se sen hur viktig den språkliga kapaciteten är. Man behöver ha matematiskt och tekniskt kunnande, och man behöver också ha ett digitalt kunnande i dagens samhälle. Man behöver ha insikt i sitt lärande. Hur lär jag mig bäst? När lär jag mig bäst? Man behöver ha initiativförmåga och förändringskompetens. Man behöver ha social och medborgerlig kompetens samt ett demokratiskt förhållningssätt. Och slutligen så behöver vi ha kulturell medvetenhet och också ha kompetens i kulturella uttrycksformer. Och det är ju det som Annette precis så förtjänstfullt beskrev i sitt anförande om kulturskolan. Vi har här en bild av Skolverket en gång i tiden, där utbildningsdepartementet gjorde ett missiv från 2021, där man då utifrån Skolverket, Skolinspektionen, Skolforskningsinstitutet tittade lite grann på vad är det som gör att man får en framgångsrik skolutveckling. Och det handlar då om att man måste ha systematiskt långsiktiga processer med prioriterade mål. Och det skapar hållbarhet i arbetet. En förutsättning då för att målen ska nås, det är ju att man har medarbetare, och på alla nivåer ska medarbetarna känna delaktighet och känna ägarskap och förstå målen. Och slutligen så behöver man ha uthållighet i arbetet. Man behöver också skapa en gemensam förståelse varför man har plockat fram de här prioriterade områdena och varför man har beslutat vilka åtgärder som ska sättas in. Då säger utbildningsdepartementet, då når man framgång i sin skolutveckling. Och det är så som vi försöker jobba på bildningsförvaltningen. Vårt utvecklingsarbete under det gångna året har vi haft fokus på de här områdena. Vi har haft fokus på flera områden, men detta är stora fokusområden. Vi har ju Skolverksprojektet Nyanländas lärande, som vi har pratat om tidigare. Det här handlar om hur vi utbildar pedagoger att jobba språkutvecklande. Det är i första hand riktat till våra nyanlända som inte har svenska som modersmål. Men när kompetensen ökar hos våra medarbetare så spiller det över på alla barn. Och det vill jag med en gång säga, att det är inte våra nyanlända som har ett annat modersmål än svenska som har en ganska låg språkkapacitet, utan det har många elever på grundskolan idag. Och det måste vi jobba med i det väldigt breda perspektivet.
Det här projektet tar slut den sista december 2023. Men arbetet har bara precis börjat, utan det är någonting som vi kommer till att fortsätta att jobba med på bred front i hela grundskolan. Från det lilla barnet till förskoleklassen, och jag skulle vilja säga att vi jobbar redan i förskolan med att öka barnens språkkapacitet. Så det är någonting som kommer till att genomsyra hela verksamheten framgent. Vi kan väl säga i det här arbetet så har vi utbildat 80 stycken processledare. Så alla skolor har en personal eller några stycken som hjälper skolledningen att driva det här arbetet så att man får genomslag i hela verksamheten. Alla lärare, även slöjdläraren eller bildläraren, ska jobba språkutvecklande. Det är jätteviktigt. Vi har också plockat fram under det här projektet modeller för framtiden när det gäller språkutveckling och när det gäller skolutveckling på det stora generella planet också. Nu har vi de här utbildade processledarna. Det är klart att vi ska använda dem i alla sammanhang för att jobba utvecklingsinriktat på alla våra enheter. Oavsett om det är förskola, det är grundskola eller det är fritidshemmet. Vi jobbar också med systematiskt kvalitetsarbete, och det har vi då våra ledarplaner. Jag har min ledarplan som bygger på nämndens mål. Sen så de som jag arbetsleder, våra rektorer, har sina ledarplaner. Och utifrån det så biträdande rektorer har sina planer, och de gör överenskommelser med arbetslagen ute i organisationen som följs upp med kontinuitet. Och har man bestämt vilket utvecklingsområde man har i arbetslagen och det, man inte får den förväntade effekten, då kanske man behöver byta inriktning, och så skruvar man lite i överenskommelsen och så jobbar man vidare. Vi har också sett att kollegialt lärande är en väldigt tydlig framgångsfaktor när man lär av varandra ute i organisationen. Vi är med i ett IFOS-projekt. Det handlar om forskning och erfarenhetsbaserat lärande. Och det handlar om kunskapsuppdraget i anpassad grundskola. Och då är det ju så att det som tidigare var särskolan heter nu anpassad grundskola. Och där jobbar man med både undervisning, betyg, bedömning i det breda perspektivet. Och det gör vi tillsammans med åtta kommuner totalt i det här projektet. Stockholm är den största kommunen. Bjuv, Åstorp och Klippan är nog de minsta kommunerna, skulle jag tro. Även Kristianstad med här nere ifrån Skåne. Sen har vi till slut det här med karriärvägledning. Och det är ju ett brett område där vi jobbar väldigt systematiskt för att skapa en ökad valkompetens hos våra barn och unga. Även där börjar vi tidigt nere i förskolan för att barnen ska kunna tidigt få identifiera sig med olika yrken. Och sen jobbar vi systematiskt hela vägen upp genom grundskolan. Så när man ska göra sitt första stora riktigt viktiga val, det är inför gymnasievalet, så ska man ha tillräckligt mycket kunskap och kompetens för att göra rätt val från början. En framgång i detta, det är ju vårt arbetsliv naturligtvis, som vi jobbar ständigt med. Vi utvecklar praon när man får gå ut och vara på en arbetsplats. Och då är det ju så att vi detta året har haft två praoperioder. En gång så fick man komma till kommunens arbetsplatser, och den andra gången fick man gå till näringsidkare ute i kommunen eller i andra kommuner. Inom ramen för detta har vi också någonting som heter skalföretag. Och det är företag som har knutit sig närmare skolan än kanske andra företag. Och skal står ju egentligen för skola och arbetsliv. Och de gör en fantastisk insats när de träffar elever i årskurs 2 och årskurs 5 som får komma ut på företagen och få erfarenheter med sig tillbaka. Och det är ju faktiskt så att man från företagens sida har upplevt detta som otroligt positivt. Och eleverna, ska vi inte tala om, de är så positiva när de har varit ute på studiebesök. Jag kan omnämna att en årskurs 5-grupp på Nyvångsskola har Just Tasty som de har adopterat.
Och då kom ju Angelo som är då vd på företaget ut till Nyvång skola och så pratade han lite om sitt företag. Och sen så fick eleverna en lista med ingredienser. Och sen skulle de själva göra sin sallad. Och då fick de ju räkna och de fick ju liksom försöka tänka ihop de olika ingredienserna. Sen skulle det ju bli gott. Och det fick de åka ut och testa på Just Tasty. De fick göra sina sallader. Och då var det ju så att matematiken var ju inte alltid helt på plats. 250 gram av någonting som ska väga 400 gram, det är ganska mycket. Speciellt när det är lite udda ingredienser. Och det fick ju då barnen lära sig att det var kanske alldeles för mycket. Men en sån erfarenhet de hade med sig därifrån, det är svårt att återskapa på det positiva sättet. Nu så kommer vi till hard facts och det är kunskapsresultaten läsåret 22-23. Jag vill säga att det som gäller för 2023 är fortfarande preliminära resultat. Eleverna slutar i fredags, det skrevs in i betygskatalogerna förra veckan så det kan komma ändringar. Men det blir inte några stora förändringar i själva siffrorna, men något lite kanske. Så här ser det ut när det gäller gymnasiebehörigheten 2023. Behörighet till yrkesinriktade linjer på gymnasiet, behörigheten ligger där på 81,3%. Och jämför vi med 2022 så är det en ökning. För då låg det samma siffra på, eller samma resultat på 79%. Så vi har ökat upp gymnasiebehörigheten. Det är den blåa stapeln. Sen kan vi titta lite grann då på behörigheten till estetiska programmet, den är röd. Och behörigheten till samhälle, den är grön. Och till naturvetenskapliga programmet, det är den gula. Och då kan vi se att till estetprogrammet och till ekonomi och samhälle, där har behörigheten sjunkit lite grann från 2022. Men behörigheten till naturvetenskapliga programmet, där har behörigheten ökat. Den var idag eller i år på 72,9% och förra året så var den på 71,5%. Och när vi pratar meritvärde, för det är det här handlar om, så vill jag säga att meritvärde är den sammanlagda summan när man adderar alla betygen som eleverna har i sitt slutbetyg för årskurs 9. Man har 16 stycken betyg, men sen 2014 kan man få tillgodoräkna sig ett 17:e betyg också. Och när man gör det så har man max 340 poäng. Det är max vad man kan ha. Och då tänkte jag att vi ska gå över och titta lite grann på hur ser meritvärdena ut då för eleverna i årsstopp våren 2023. Så här ser det ut för skolorna. Vi har ju bara två högstadieskolor. Vi har Hyllinge skola och Björnekulla skolan. Och för första gången på de 13 åren jag har jobbat i Åstorps kommun så har faktiskt Björnekulla skolan högre meritvärde än vad Hyllinge skola har. Och det är ju ganska roligt tycker jag för Björnekulla skolans perspektiv. Tittar vi på totalen så har Åstorps kommuns elever 202 meritpoäng 2023. 2022 var detta något högre. Då hade man 207,8 poäng. Och ändå så är gymnasiebehörigheten högre i år än vad det var förra året. Också intressant att se hur flickor och pojkar fixar till det med sina betyg. Och här kan vi se en skillnad mellan flickor på Björnekulla skolan och Hyllinge skola. Björnekulla skolans flickor har skapat ihop 220 poäng i meritvärde i genomsnitt. Och på Hyllinge skola så har man skapat ihop 204,4. Jag vill också säga att Björnekulla skolan har ju en mycket, mycket större andel elever som går ut i årskurs 9 än vad man har på Hyllinge skola. Så det är en mycket, mycket större population av elever. Men flickorna här har nått väldigt goda resultat. Och tittar man tillbaka så kan vi för två år sedan se att flickorna generellt i kommunen hade väldigt goda resultat. Medan förra året så sjönk meritvärdena
ganska kraftigt för flickorna. Men vi kan också se att flickorna på Björnekullaskolan har hämtat tillbaka det till viss del och har ett väldigt bra meritvärde det här året. Tittar vi då på pojkarna så ser det lite annorlunda ut. Här har pojkarna på Björnekullaskolan har alltså 185,9. Nej, det är 186 kan man säga. Och sen så på Hyllinge skola så har pojkarna 194. Så det är fortfarande så i alla delar att flickorna presterar bättre i skolan än vad pojkarna gör. Så har det varit under lång tid. Och det ser man också när man tittar utifrån gymnasiebehörighet, men man tittar också vidare in på högskola och universitet, att andelen flickor är betydligt större som läser på högskola och universitet än vad det är pojkar. Jag tänkte titta lite grann och se över det här diagrammet på Björnekullaskolan, där ni ser att 2021 så hade man en topp på vårterminen, en behörighet på 84,5 poäng eller procent på behörighet till gymnasiet. Och vi närmar oss den toppen igen nu med 81,3%. Man ser också här att det går ner vid varje hösttermin. Och det är ju ofta så att lärarna är lite försiktiga med att sätta betyg och få höga meritvärden för att man behöver eventuellt då skulle sänka till vårterminen när den kommer. Men det är väldigt stora differenser mellan höst och vår i årskurs 9. Lite för stora tycker jag personligen. Analysen av kunskapsresultaten görs inte just nu, men de har börjat göras idag och man jobbar med detta tisdag och onsdag. Men när jag har frågat rektorerna på Björnekullaskolan och Hyllinge skola, vad tror ni är grunden till vi har de här resultaten som vi har? Så säger både Hyllinge och Björnekulla att vi har stor andel elever med utländsk bakgrund. Och det är ju framförallt då Björnekulla skola. Men även Hyllinge säger det. De hade 10 elever som inte nådde kunskaps- eller hade gymnasiebehörighet. Och 5 av dem har ett annat modersmål än svenska i Hyllinge. Och i Hyllinge så vill man också skriva upp det här med att elever med svår social problematik. Det var 5 elever som de har jobbat väldigt, väldigt hårt med, men där de inte nådde fram när det gällde kunskapsresultaten. Björnekullaskolan har en stor andel elever med annat modersmål än svenska. Det avspeglar sig i resultaten. Också fortfarande ett bekymmer med en förhållandevis hög frånvaro. Cirka 15%. Och Henrik som är rektor på Björnekullaskolan hade roat sig med att räkna ut att har man 15% frånvaro under 6 år, då har man tappat ett helt läsår. Så att det, då får man lite perspektiv på hur mycket är egentligen 15%. Vi hade ett mål en gång att vi skulle ha max 5% frånvaro, men då räknar vi ut till slut att det kan man inte bli förkyld både på hösten och våren, utan då får man bli förkyld en gång och sen gick det inte mer. Så den var alldeles för lågt tilltagen. Men vi måste jobba med de här siffrorna med 15%, för det är för stor frånvaro. Och sen så säger Henrik också att bristande kunskaper är grundläggande färdigheter, så som att läsa och skriva och räkna. Att det avspeglar sig väldigt mycket hos eleverna när de kommer i årskurs 7. Det har blivit så tydligt de senaste åren så Här kommer då meritvärdena i årskurs 6, för de kan också vara av intresse. Och det är ju samma sak här. Man tar alla ämnena och så räknar man ut hur många poäng man har och så gör man ett genomsnitt. Och här kan ni då se hur fördelningen ser ut på Åstorps kommuns låg- och mellanstadieskolor. Och slutsatsen som vi kan dra när vi tittar på det här är ju faktiskt att de skolorna som har ett stort antal elever med annat modersmål än svenska har också enligt den här tabellen svårt med att få höga meritpoäng. Och vi kan ju också se att Tingdalsskolan som har en låg andel elever med annat modersmål än svenska, de har de absolut högsta meritvärdena.
Så det här handlar om en socioekonomisk fråga som också utmynnar i en språklig kompetensfråga. För barnen saknar ett ordförråd som gör att de kan ta sig igenom grundskolan med goda resultat. Vi har pratat mycket om läsning och ur det kom ju det här Hela Åstorp läser. Här har vi en graf från Lärarstiftelsen Novus undersökning som jag tyckte var lite spännande. Den första stapeln på 71% handlar om elever eller unga människor som läser när de är 10 år. 71%. Och sen så går det ju sakta neråt kan vi ju se. Ända tills dess att man går på gymnasiet och då tror jag att man tvingas läsa skönlitteratur och annat när man hamnar på gymnasiet. Då går det upp lite för att gå ner när man slutar gymnasiet och hamna på 15%. Så vi har väldigt, väldigt låga siffror när det gäller elevernas läsande. Och det här handlar inte om bara skönlitterära texter utan det här handlar om hur ska vi få elever som har en sådan språkkapacitet så att de faktiskt kan ta sig igenom sina läroböcker. Det här är jätteviktigt. Och det är nyckeln till goda kunskapsresultat i framtiden. För jag är helt övertygad om att har man lätt för att ta till sig kunskap och kunna läsa och skriva så är det också mycket mer viktigt och angeläget att komma till skolan. Och då tror jag man får jobbat in det här med en hög frånvaro. Bland annat. Det här var så viktigt för Björnekullaskolan så att de i förra hösten i årskurs 7 när eleverna kom i höstas, hösten 2022, så testade de alla elever. Och då testade de någonting som det heter DLS-test. Och resultatet man får där heter Stanine. Och den här ska man ta med en liten nypa salt, men den säger ändå någonting, den här kurvan, om vad våra elever behöver. Ni ser att har man Stanine 5 så ligger man på medel. Man säger då att slightly below average, det vill säga 17%, är helt okej. Okay. Men Henrik inne på Björnekullaskolan, han bestämde sig för att våra elever ska minsann ha årskurs, eller de ska ha Stanine 5 när de går ut årskurs 9. Och så testar man eleverna hösten 2022. Efter det så gjorde man insatser. Man fick eleverna att komma till skolan innan den ordinarie skoldagen börjar. Och så avsatte man personal som tränade intensivt med eleverna, lästränade dem. Och det gjorde man under 3 veckors perioder. Och det var väldigt många, ska jag säga, som hade annat modersmål än svenska. Men även elever med svenska som modersmål gick på den här lästräningen. Och under 1 års tid, nu har de ju inte gått under 1 år utan det var väldigt intensivt under 3 veckors perioder. Kan vara att någon har kommit tillbaka. Men så här blev det efter 1 år. Som ni ser här så hade vi då hösten, årskurs 7 och våren 2023. Och vad vi kan se här så kan vi från elever som har haft Stanine 1-4. Det var 106 stycken elever i årskurs 7. 49 av dem hade svenska som andra språk. Från 106 elever och efter träning så hade man minskat det antalet elever till 64 stycken. Och av de 49 svenska som andra språkseleverna så var det 36 stycken kvar. 51 elever i årskurs 7 när det startade 2022 på hösten hade Stanine 1 och 2. Detta är mycket, mycket dåligt för eleverna. De kan inte ta sig igenom en text på ett vederbörligt sätt. 35 av dem var svenska som andra språkselever. Efter lästräningen så är det bara 23 elever, det vill säga mer än en halvering av antalet elever som hade en riktigt låg Stanine-värde 1-2. Och 16 av dem, och här är reduceringen jättestor, hade Stanine 1-2. Och det visar på att intensiv träning systematiskt med eleverna behöver inte vara jättelånga perioder. Det ger resultat. Och vi måste fortsätta jobba med detta ute på alla skolor.
Vi frågar också eleverna, vi frågar eleverna om vad de tycker om skolan. Och då har vi lite olika frågor här, och de frågorna är ganska väl överensstämmande med den skolinspektionsenkät som skolinspektionen gör vartannat år. Men vi vill kunna följa upp detta varje år, därför frågar vi eleverna de här sakerna. Vi pratar om deras trygghet, vi pratar om de har inflytande över undervisningen och över sin vardag. Vi pratar om de är generellt sett nöjda med sina skolor eller med skolan som helhet. Och sen frågar vi också då om det finns elever som de är rädda för. Och här ser ni då resultaten för årskurs 5. Och jämförelsen med 2022 finns då inom parentes. Vi frågar också vidare, kan man nå kunskapskraven om man försöker? Och till min stora glädje så är det väldigt många av eleverna som tycker att man kan det om man försöker. Vi har en del elever som tycker att skolarbetet är för svårt för mig. Det här med studiero är ju intressant. Man pratar ju mycket om studiero och här varierar ju siffrorna. Vissa skolor har ökat sin studiero och de flesta har minskat den från föregående år. Och då kommer ju också frågan det här med om det finns elever i klassen som stör. Det var årskurs 5. Och sen ställer vi samma fråga till årskurs 9. Och här är det faktiskt också då uppdelat i flickor och pojkar. Trygghet, inflytande, nöjdhet, elever som jag är rädd för. Det som slog mig mest var det här om man har inflytande över sin vardag. Vi ligger ganska lågt där. Men hör och häpna, vi ligger bättre än genomsnittet i Sverige. Så det här med inflytande över sin vardag i skolan och man får vara med och påverka hur man ska arbeta så. Det är tydligen inte så övergripande i skolsverige som helhet. Och sen så har vi också det här med om man kan nå kunskapskraven. Om man tycker skolarbetet är för svårt. Har jag studiero på lektionerna? Och slutligen finns det elever i klassen som stör. Det här blir ju, de här undersökningarna blir också fingervisningar ut i de olika enheterna. Vad behöver vi jobba vidare med på vår skola utifrån de här olika perspektiven? Där var det slut. Tack för det, Annika. Tack. Fråga kommer för mycket om ni har några frågor till Annika. Välkommen fram. Harry. Tack så mycket, Annika. Ja, en fråga på meritvärdena hade gått ner, men gymnasiebehörigheten hade gått upp. Mm. Vad beror det på? Jag kan inte svara på frågan för den detaljanalysen har jag inte. Vad jag kan se, jag kan säga så här, vi har fler elever som har gymnasiebehörighet, men det kan också vara att de har lägre meritvärde på det hela taget så att säga, vilket de har då ju naturligtvis. Ja. Tack så mycket. Tack. Tack för det, Harry. Gunilla Pellinen, välkommen fram. Hej, tack så hemskt mycket för en jättebra presentation. Jag har lite olika tankar kring det här. För det första det här med gymnasiebehörigheten och meritvärdena. Vad är det högsta man kan få? Det högsta meritvärdet man kan få är 340 poäng. Och sen har man ju betyg, så man har A, B, C, D och E. Så får man olika poäng för de olika betygen. F är också ett betyg, men det är inte värt något poäng. Okej. Sen har jag en fråga. Det här som du sa var ett socialt problem för eleverna. Ska man tolka över det som att den största problematiken är ekonomi? Eller är det även psykiska faktorer eller
ensamstående föräldrar, eller vad ligger i det ordet? Det brukar vara väldigt komplexa så, och det hänger ihop, och det behöver inte alls vara ekonomi, utan det kan vara en psykisk ohälsa, det kan vara andra saker som är involverade, men det är ofta väldigt komplexa förutsättningar som de här barnen har. Ja, så den sista tanken jag har, med tanke på det här ekonomiska läget som vi har med budgeten och neddragningarna. De här barnen som behöver extra hjälp idag, vi har ju haft socionomer och speciallärare och elevassistenter och sådär. Är det många av de barnen som har flyttat från kommunen, eller har vi samma antal kvar med elever med speciella behov? Och det vågar jag inte svara på. Jag kan väl säga att naturligtvis så där går ju elever i årskurs 9 eller har gått ut precis, och naturligtvis har samma eller har haft särskilt stöd, behov av särskilt stöd, och de försvinner ju, men det fylls ju på underifrån, tänker jag, så att det är nog ungefär samma, men det kan jag inte säga exakt på antalet. Nej, för när man tittar i den här konsekvensanalyserna ifrån personalen, så är det ju väldigt många staplar som de har fyllt i som är orange och röda. Mm. Och det är ju en väldigt tydlig markering att man ska vara väldigt orolig hur framtiden ser ut, om man då behöver dra ner på just de här personalkategorierna som jobbar med dessa barn som har problem. För det, om de inte får hjälp, så ställer det ju till oreda både i grupperna och för de andra barnen och för det enskilda barnet och för lärarna. Jag tänker man behöver ju fundera lite grann. Dels behöver man fundera på hur man använder pengarna på bästa sätt. Och hur kan vi jobba? Kan vi jobba på något annat sätt att organisera oss så att vi får ut det optimala om de resurserna som vi har? Och jag tror att det finns en del att göra och titta över liksom hur man jobbar utifrån organisation. Och sen behöver man fundera över resten också naturligtvis. Och det finns ju naturligtvis lagrum i skollagen för att eleverna ska ha det stöd som de har rätt till, helt enkelt. Tack så mycket för upplysningar. Tack. Tack för det, Gunilla. Då Annika Wink begärt ordet. Välkommen fram, Annika. Tack för det, herr ordförande. Och tack, Annika, för en jättebra presentation. Du har varit inne lite grann på det jag var lite intresserad av. Och det är ju din, du sa i början att du hade en ledarplan. Mm. Och då är jag ju inne också på att ni ska hålla budget. Men precis som Vänsterpartiet sa, så är det ju många uppsägningar som drabbar många barn. Och jag hör också det från föräldrar. Att hon slutar den bästa läraren där och så här. Men jag vet inte hur ni arbetar med det inom ledarplanen. Och sen har jag också hört från verksamheter att det är lite självmord nästa år för det har tagit så mycket i budgeterna. Och jag vet inte om du kan svara mig på det, om det är så, för att jag har inte ringt och frågat dig. Hur klarar ni egentligen att hålla budgeten? Och hur har ni det då i ledarplanen att fixa detta så att vi kan hålla kvalitet och hjälpa de barn som behöver de här extra resurserna? Mm. Ledarplanen är ju inte formulerad på det sättet, och där går inte in någonting som handlar om budget i den än så länge, utan det har varit utifrån det pedagogiska perspektivet. Sen när vi tittar på budgeten som sådan, så hade vi ju ett underskott på 15,6 miljoner kronor. Och när vi har då jobbat med det, så har vi lyckats minska ner det, så prognosen i maj ligger på 3 miljoner kronor. Men det är drastiskt, men ni har sagt upp väldigt mycket personal i verksamheten. Nej, det kan jag inte säga att vi har gjort. Jag tror det handlar om ungefär 10 personer. I övriga fall så har det varit personal som har varit icke-tillsvidareanställda. Alltså de har haft en anställning som gick ut nu i juni 2023. Så de flesta har varit, antingen har det varit naturlig avgång eller så har det varit visstidsanställda. Och sen handlar det om max 10 personer som man har behövt göra en omplaceringsutredning för. Och sen har vi ju jobbat bakifrån så att säga. Men det handlar cirka 10 personer. Okej, jag tackar för det, sa Annika. Tack. Tack så mycket. Tack för det, Annika. Då har Vivica Andreasson begärt ordet. Välkommen fram. Tack ordförande, kära ledamöter och åhörare.
Tack så mycket Annika för en bra presentation. Jag tycker det var bra och saklig att kunna se och följa det här med meritvärden. Några delar jag bara skulle vilja höra med dig om. Behörighet till yrkesprogram. Är det att man ska ha godkänt i 8 av de 16, alternativt 17 ämnen? Ja. Och då ska matte, svenska, engelska vara. Ja. För det är lite det nyckeltalet som vi ofta pratar om i olika dagar och så vidare. Att vi ska öka behörigheten i yrkesprogram. Mm. Och om man då tittar på siffrorna, 79% förra året, 81% nu. Vad tror du är en rimlig målsättning om vi kan lyckas och säga liksom 2025 som en början? Vad hade du satt för målsättning där? Den är ju jättesvår. Ja, ja. Men jag tänker du är bäst att svara på den. Ja. Ja, någonstans 85-86%. Ja. Typ. Typ där någonstans. Mm. Och sen så liksom 20-30%. Satsa ännu högre på att försöka nå uppåt. I den bästa av världar, ja. Ja. Någonstans 90% vid 2030 och så 85-86. Ja, ah, och nu så vet jag inte riktigt. Jag vet inte, det låter som Lomma eller Vellinge. Ja, de ligger, jag tror det är någon som låg uppe på 100. Jag tror Vellinge låg upp väldigt högt i alla fall. Ja. Jag ska låta mig osagt, men det var någon som låg extremt högt. För när man går ut så i kommunen och pratar med medborgare, och man berättar att var femte elev i Åstorps kommun är inte behörig till yrkesprogram. Mm. Och det innebär att man inte har uppfyllt kraven i 8 ämnen av 16-17 stycken. Då blir de flesta jag pratar med helt tysta. De är verkligen chockade och har inte tagit till sig det. Och då ska det sägas att Åstorp är inte sämst i Skåne, utan våra grannkommuner ligger ungefär samma. Men det hjälper ju inte Åstorps elever och medborgare, tänker jag. Utan detta är ju verkligen något som vi på något sätt måste sätta fokus på. Och då är min fråga, hur ska vi få ut det här kommunikationen ut? Och jag skulle också vilja se följdfråga då. Hur får vi föräldransvaret att öka? Frågar du mig? Ja. Jag vet inte. Jag tänker bara så här att man måste ha en öppen och transparent kommunikation, och att skolorna måste bli jättetydliga i den kommunikationen när man träffas vårdnadshavarna ute i olika möten. Sen är det ju så, det vet vi ju alla, att de som redan är frälsta, de kommer på mötena, och de som inte är frälsta, de kommer inte. Och framförallt när man kommer till högstadiet så tappar ju ofta vårdnadshavarna, och så har det ju varit över jättelång tid, intresset för att komma på föräldramöten. Men jag tänker att vi får vara lite kreativa och fundera lite grann på hur får vi vårdnadshavare till våra möten. Jag vet inne på Björnekullaskolan, istället för att ha ett föräldramöte i årskurs 7 när eleverna precis hade kommit till Björnekullaskolan, så förlade man det i årskurs 6 istället. Och det var en väldigt, väldigt positiv sak. Där kom många, och Henrik kunde sprida sin mission, det här med att läskapacitet och språkkapacitet, och man pratar mycket om det. Och jag tror kanske en sådan sak också är något positivt, att få ha möten som inte bara är envägskommunikation, utan att man kanske hittar möjligheter att jobba tillsammans med föräldrarna i olika sammanhang. Annars blir det en envägskommunikation ofta att skolan står och berättar och föräldrarna sitter och lyssnar. Jag tror vi behöver ändra på formerna för de mötena så att det blir mer kreativa möten. Och kanske inte behandla alla delar i kommunen lika. För vi ser ju två områden som sticker ut. Det är centrum och det är Haganäsområdet. Ju extremt. Mm. Och på något sätt måste man ju rikta krafterna dit också. Mm. Jag har sett nu att inför september tror jag det var, alltså kan man söka pengar från Skolverket till någonting som heter skolsociala team. Och Felicia och jag har haft en kort dialog kring detta, och det är klart vi ska söka pengar här, för här ligger mycket förebyggande arbete man kan göra tillsammans. Och jag skulle också vilja säga att när vi tittar på de här skolorna som har de lägsta kunskapsresultaten eller meritvärdena, så har det ju naturligtvis mycket med vårdnadshavarnas språkkapacitet, att man inte vill kanske komma till skolan därför att man inte kan svenska. Och då behöver man ju också fundera kring hur får vi de föräldrarna till oss på ett kreativt sätt och kan prata med dem vikten av att ha svenska med sig. Sen har de ju en jättefördel naturligtvis att de blir tvåspråkiga i bästa fall då. De har sitt modersmål och så har de svenska, och sen så kanske de får engelska och något annat till. Men inte, vi måste jobba så att barnen inte blir halvspråkiga, utan de måste vara, ha flera modersmål med sig i bagaget. Ja, tack så mycket Annika. Tack. Tack.
Tack för det, Vivica. Då har Roger Nilsson begärt ordet. Tack för det, ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Det blir lite spännande när man säger att vi har dragit ner. För det har vi de facto inte gjort. Alltså ekonomin bygger på samma system som de styrande hade under sina år. Däremot har elevantalet blivit färre. Och eftersom vi har valt ett system med elevpeng per elevpeng och eleverna blir färre, så blir det mindre pengar. Och om man då har ökat personalen 2022 trots att man blir mindre, så blir det en problematik. Och det är det vi egentligen nu arbetar med. Det finns andra kommuner som jobbar lite annorlunda, att man faktiskt inte rättar sig efter hur det blir under året, om det minskar eller så. Det fick vi klart för oss nu när vi pratade med ekonomichefen i förra veckan. Så faktiskt Höganäs jobbar på ett annat sätt. Och det kan jag tycka är lite spännande, för det kan vara svårt att göra förändringar under åren om det då elevantalet rör sig. Sen ska jag säga, om man tittar på det här med Stanein och läsningen, så hade jag förmånen och besöka i förra veckan med och återkom till klass 1 i Kvidinge, som blev lite omtalat, att man tyckte det var lite många elever och hur skulle det funka. Och Kenny där och lärarassistenten, som jag nu har tappat namnet på för hon var inte där i torsdags, de har ju jobbat jättemycket med det, och du kan ju mäta Stanein i alla årskurser. Och där har samtliga barn över 5. Då har han satsat de har satsat jättemycket på det här. Så vissa andra saker har ju blivit lite lidande. Där är de inte lika långt fram. Men jag är ju övertygad att läsförståelse är ju en fördel för att nå de andra målen sen. Så att göra just den resan direkt är ju lysande, säger jag. Så det ska bli spännande att se hur det fortsätter. Och apropå lärarassistenter där också, så berättar han också det. De har ett antal elever där som tidigare har haft assistenter i förskolan som inte har det nu. Och han tycker de har utvecklats. Jag hade förmånen att träffa några av de eleverna nu i torsdags med ju. Ivriga och så här. Och hade gjort en resa som han beskrev. Så det finns så många andra saker än just pengar och antalet personer. Det är så många faktorer som spelar in vad det är som gör att en elev hittar den inre motivationen. För det är det handlar om. Hur lyckas jag motivera eleven till att lägga ner tid och kraft? Så jag vill hävda att det finns många andra. Och jag tror på det med läsförståelsen som vi har börjat att satsa på. Och även utbilda 80 ansvariga som kan hjälpa och driva. Så att inte bara rektorer och andra driver, utan de har stödpersoner som är med i det. Så tack för dragningen. Tack. Tack för det, Roger. Och då tänker jag att Nils Göran är välkommen fram. Och sen tycker vi har haft en kvarts frågor. Så att Nils Göran blir sista person. Ja, vi i Kule, vi har ju hävdat att vi skulle satsa mer på elevhälsan. Och så är det besparingstider och vi är oroliga. Tycker du att vi har resurser för att ta hand om de elever som har det jobbigt? Verkligen, eller? Vi tycker ju inte det. Vi tycker ju faktiskt att det borde satsat mer på skolkurator och andra tjänster så att man kunde mer ta hand om eleverna i deras hälsotillstånd. Tack. Jaha, det var fråga. Ja. vi kan ju säga att vi har ju en fantastisk personal i vår elevhälsa som naturligtvis gör allt vad de kan för att ta hand om de eleverna som har behov. Och det är ju kuratorer, skolpsykologer och skolsköterskor och så. Det är väldigt svårt att säga om de har kapacitet att ta hand om alla. De gör sitt absolut bästa, kan jag säga, och det är väldigt svårt för mig att bedöma om vi har tillräckligt eller ej. Alltså man ser jämförelse med kommuner, likvärdiga kommuner, så ligger vi ju lågt i kostnad per elev. Tack, Annika, för vår redovisning. Tack. Då har vi inga fler anmälda på talarlistan, så jag tackar dig, Annika, för en riktigt bra presentation. Tack så mycket. Och jag frågar fullmäktige om vi kan notera informationen till protokollet. Då har vi kommit till punkten 8 som är avsägelse. Vi har fått in en avsägelse av uppdraget som ledamot i socialnämnden från Leif Persson från Socialdemokraterna. Jag frågar fullmäktige
Kan fullmäktige godkänna avsägelsen? Jag finner att fullmäktige godkänner avsägelsen. Vi har inga fyllnadsval. Nej. Då går vi till punkten 9. Eventuellt nyinkomna frågor. Vi har fått in en fråga från Åsa Holmén från Liberalerna ställd till bildningsnämndens ordförande Bengt Nilsson angående åtgärder för budget i balans. Jag frågar kommunfullmäktige om frågan får ställas. Jag lämnar ordet till Fritt. Bengt Nilsson har begärt ordet. Välkommen fram, Bengt. Jaha, då har jag alltså fått en fråga här från Åsa Holmén som lyder som följande. Pågår det trots uteblivet politiskt beslut om åtgärder för att komma i ekonomisk balans ett pågående arbete i förvaltningen angående personaluppsägningar och förflyttningar av personal i de olika rektorsområdena? Och den var ju väldigt lätt svara på. Svaret är ja på frågan där. Sen har du ju också skrivit lite mer ovanför där. Så då tänkte jag, då kan jag kanske kommentera det om du vill det också. För jag antar att det är också undringar. Och då har du bland annat skrivit, vad betyder detta för verksamheten? Ja, en del av verksamheten har ju minskade volymer. Så där måste man ju då ändra organisationen efter det. Och när det gäller det här med direktiv angående budgetläge, så är det ju så att det som gäller just nu och som är, det är budget i balans. Och parallellt med detta så pågår det ett arbete från oss i styret med att titta på alla förvaltningar som har problem nu ekonomiskt. Och vi tänker en helhet när vi tittar på det, när vi tittar på de problemen. Så att vi tar inte bara, skiljer inte ut en förvaltning eller en nämnd. Sen så står där ju då, du skrev om vad det betyder för förändringar på de olika skolorna. Och då kan jag säga så att några av skolorna klarar sig tämligen bra i det här. De har en bra balans på sin personal och de har ett bra utgångsläge när det gäller ekonomin. Sen är det andra skolor som har behövt jobba mer. Och utifrån de handlingsplaner som lämnades in i april så har det skett en hel del förändringar. Och en anledning till att vi jobbar med det här och avvaktar lite grann, det är att nu i den stunden vi står här så har det kommit in, så har det kommit in lite mer information. Det har fattats några rektorsbeslut och det har hänt lite andra grejer som påverkar ekonomin. Vilket betyder då att vi kan titta på det från ett lite bättre helhetsperspektiv. Slut. Tack för det, Bengt. Då har Åsa Holmén begärt ordet. Välkommen fram, Åsa. Tack för det, ordförande. Och tack, Bengt Nilsson, för svaret på min frågeställning. Och utgångspunkten är att när du ställer en fråga i fullmäktige så ska vederbörande som svarar på frågan kunna svara ja eller nej. Och därför så är den formulerad på det sättet. Jag uppmärksammade att majmötet i bildningsnämnden där de ekonomiska handlingsplanerna i ordförande var uppe som en information drogs tillbaka. Det var ordförande själv, Bengt Nilsson, som begärde en återremiss på det ärendet. Och då utifrån
den återremissen som jag inte riktigt idag fick något bra skäl till, som kom då i maj, så ställde jag den här frågan i fullmäktige. För att det är ju ändå politiken som initierar ekonomiska handlingsplaner för att komma i budget i balans. Och något sådant beslut är ju inte fattat i bildningsnämnden, även om informationen har varit där under ett par olika mötesgång. Och nu fick vi reda på här idag att handlingarna som ligger kanske då i som ett ärende på onsdagens bildningsnämnd troligtvis kommer revideras. Annars så pratar vi ju här nu om 40 tjänster totalt under 2023 som på olika rektorsområden ska förändras utifrån de handlingsplanerna som ligger fast och som antar jag bildningsnämnden ska fatta beslut om. Vi pratar om 15 lärare. Vi pratar om speciallärare, ett flertal. Vi pratar om specialpedagoger, ett flertal, tre stycken. Vi pratar om en hel del elevassistenter som också ska då sägas upp enligt de här handlingsplanerna. En del uppsägningar har redan initierats och det är uppenbarligen så att politiken genom SD, Moderater och KD har gett direktivet att även om man inte antar en ekonomisk handlingsplan i bildningsnämnden så ska de olika rektorsområdena arbeta med olika uppsägningar och omfördelning av personal. Så tolkar jag direktiven från politiken ut i förvaltningen. Och det är rektorsområdena. Det ska sparas på lärare, det ska sparas på speciallärare och assistenter. Och olika rektorsområden ska då förflytta personal till ett annat rektorsområde. Och då har jag en frågeställning utifrån det. På vilka kriterier gör man den här omflyttningen av personal från ett rektorsområde till ett annat? Tack. Tack för det, Åsa. Då har Bengt Nilsson begärt replik. Välkommen fram, Bengt. Herr ordförande, då skulle jag vilja rent generellt säga så här, om vi börjar med antalet utan att gräva ner oss i alla kategorierna där, så är det så att det som är beskrivet i handlingsplanen, det är ju ett fortsatt öppet arbete och det har ju sedan de handlingsplanerna presenterades förändrats genom ett förtjänstfullt arbete av förvaltningen. Så den delen har ju, är ju då inte, ser ju inte likadan ut som när det presenterades där. Sen kriterierna där, det är ju den så att säga operativa arbetsledningen som gör det utifrån den professionen med att förändra, flytta personal och säga upp personal. Så den är ju lite knepig att svara på, Åsa, utifrån att det är ju ett arbete som sker i förvaltningens regi. Slut. Tack för det, Bengt. Då har Åsa begärt ordet. Välkommen fram, Åsa. Tack för det, ordförande, och jag förstår att det tangerar lite grann en inte ett vad-fråga utan en hur-fråga, men jag tänker att du är en ganska aktiv ordförande som är rätt så lyhörd inför vad som pågår i förvaltningen, och de fackliga är ju involverade i den här processen med att förflytta personal för det olika rektorsområdet. Så att min tanke var väl ändå att du hade kanske någon form av uppgift kring hur det här gick till.
Är det på tjänsteår eller är det, alltså är det liksom utbildningen för den enskilde som påverkar att man blir övertalig helt enkelt i ett rektorsområde för att man ska hålla budget? Då måste man säga upp en personal i ett rektorsområde och då förflyttas ju den till ett annat rektorsområde. Jag tänker att jag tar den vidare. Ni har ju bindningsnämnden då den 21 juni så det finns ju möjlighet att ställa frågor där utifrån den delen. Den ekonomiska handlingsplanen kommer troligtvis då antas tredje gången gilt blir det ju. För den har ju varit uppe i olika sammanhang i bindningsnämnden. Och om det landar in på de här 14 miljonerna som idag är presenterat till nämndens sammanträde. Det vet vi inte, men vi får väl se. För det är ju det material som är utskickat än så länge. Där det då ska sägas upp. Och även har sagts upp personal i våra olika skolor och förskolor. Tack. Tack för det, Åsa. Jag ser att talarlistan är tom. Jag frågar kommunfullmäktige om vi kan anse att debatten är avslutad. Då har vi kommit till punkten 10 som är en eventuella nyinkomna interpellationer. Och det har inkommit en interpellation från Bitten Mortensson från Socialdemokraterna ställd till bildningsnämndens ordförande Bengt Nilsson angående tillagningskök på Hyllinge skola. Jag frågar kommunfullmäktige om interpellationen får ställas. Ja. Bengt Nilsson har begärt ordet. Välkommen fram, Bengt. Ordförande. Ja, då har alltså Bitten Mortensson ställt en interpellation till mig då. Och den består då av fem stycken delfrågor. Så då tänker jag, då börjar vi med fråga 1. Av vilken anledning väljer ni att gå från ett mottagningskök till ett tillagningskök på Hyllinge skola? Ja, då är det ju så att under flera år har det diskuterats om möjligheten att tillaga skollunch på respektive skola och det har lagts flera initiativ i ärendet i bildningsnämnden under förra mandatperioden. Och Hyllinge skola har med sitt nyrenoverade kök givit oss en möjlighet att under ett projektår se vilka kvalitetseffekter som kan uppnås med tillagning av skollunch på skolan. Så det är svaret på fråga 1. Fråga 2. Vilka undersökningar och utredningar har gjorts som kan ligga till grund för ert beslut om att börja ett projekt med ett tillagningskök på Hyllinge skola under ett år? Ja, vi börjar med att säga att det genomförs ju fortlöpande undersökningar bland eleverna och personalen när det gäller maten och kvaliteten på maten. Och vi har ju faktiskt redan en skolenhet uppe på Björnås som har tillagningskök idag och de har en otroligt hög kundnöjdhet på det tillagningsköket. Så det är ju en del i varför vi tittar på det här, men framförallt är det så att det här har vi diskuterat länge. Och sen så har vi ju även tittat på vad säger Livsmedelsverket då, va? Och de har ju uttalat som att det är en fördel med tillagningskök jämfört med mottagningskök utifrån flexibilitetsaspekten. Man menar att ett kök närmare verksamheten underlättar för dialog mellan matgäst och kock. Och man kan integrera måltiden på ett bättre sätt i verksamheten. Samtidigt ökar möjligheten att individen passar måltider. Man kan förväntas, även matsvinnet förväntas minska genom bättre anpassning av mängden mat samt möjlighet att ta tillvara på mat som blivit över. Så att det finns flera kvalitetsaspekter att titta på här. Vi har ju förutom då att vi levererar måltiden direkt från grytan till tallriken så kan vi förmoda att vi har en viss minskad miljöpåverkan, mindre matsvinn och lägre transportkostnader också.
om vi prövar det här med tillagningskök. Och det är viktigt här att det här är ju ett test för att se om vi uppnår de här kvalitetsaspekterna. Och sen kommer vi till fråga 3, och då är frågan, projektet kommer enligt underlaget att kosta 200 000 för 2024. Hur motiverar ordförande att projektet på Hyllinge skola är viktigare än exempelvis en resursperson för barn som har behov av särskilt stöd? Ja, då kan jag säga så här att för det första så ställer vi inte olika behov mot varandra, för det tycker vi är fel. Då hamnar man snart i en diskussion där man kan börja jämföra en massa andra parametrar. Så det gör vi inte. Och sen resursmässigt så är detta en tillfällig resursförstärkning hämtad utanför bildningsnämndens budget. Förutom den elev matpeng som vi flyttar från centralköket Ripan till Hyllinge skola. Fråga 4. När och vart har man fattat beslut om att sjösätta projektet? Ja, vi är ju en inlandskommun så vi sjösätter inte här utan vi rullar ut det här. Tror jag vi gör. Men i vilket fall som helst så är det så här att initiativärende av SD, M och KD lades i BIN i april. Och det formella yrkandet med tjänsteskrivelse kommer att behandlas i bildningsnämnden nu på onsdag. Fråga 5. Från vilket datum är det tänkt att projektet med tillagningskök på Hyllinge skola ska börja? Ja, då har det kommit in sen information som kom till mig efter jag skrev svaret till dig, Bitten. Och då är det ju så här att målet, det var ju att försöksverksamheten skulle starta upp till höstterminen. Men då är det så att det är ATO-förhandlingar då som inte är genomförda. Och de måste genomföras innan vi kan gå igång med det här. Och det är ju också på grund av att det är flera förvaltningar som är involverade i detta. Och den informationen jag har är att de förhandlingarna kommer att ske i augusti, senare delen av augusti. Och sen så hamnar det i KS i början på september. Och sen så hoppas vi och tror att vi kan få igång det här i början på oktober. Det är vår ambition. Och så är det ju så här att då har ju säkert någon observerat här att då har vi ju flyttat oss några månader där, och det kan ju få konsekvenser för provet. Och det får vi återkomma med när vi har fått igång det här, så får vi återkomma med hur vi ska hantera den biten. Tack för det, Bengt. Då har Bitten Mårtensson begärt ordet. Välkommen fram. Tack så mycket, ordförande, fullmäktigeledamöter och åhörare. Och tack så mycket för svaret, Bengt. Att vi skriver den här interpellationen, det handlar ju om att det är väldigt mycket diskussioner kring ekonomin i den senaste tiden. Och i sig har vi ju inte någonting emot att vi har tillagningskök ute på varken boende eller skolor. Det kan vi väl alla tycka är bra om ekonomin kan bära det. Och just nu så har ju då styret valt att satsa 240 000 var det ju för detta året, och i den här budgeten för nästa år så kommer man då avsätta 200 000 för ett tillagningskök. Och då menar jag på att det är ju inte rätt i tiden att sjösätta, nu säger jag ordet sjösätta, att sjösätta detta projektet
nu. Samtidigt som andra viktiga personer från skolorna får lämna sitt jobb. Det är också en annan sak i det hela som man då tänker att på skolan i Hyllinge, centralköket, de tillverkar idag 537 måltider. För så många elever är det på skolan. Det är 537 måltider per dag. På ett år då är det 95 586 måltider. Alla dessa måltider, de har ju en kostnad. Så jag kontaktade ju centralköket i förra veckan. Och då frågar jag, när man då kommer att införa projektet och flytta alla dessa måltider då till Hyllingeskolan. Hur kommer det att påverka er verksamhet? Ska ni säga upp personal eller så vidare? För det är ju ändå en stor ändring. Då får jag till svar av kostenhetens chef att vi inte informerade om detta än. Och den dagen jag pratar med kostenhetschefen, det är den 12 juni. Två dagar innan vi har ärende uppe på KSA, då var de fortfarande inte informerade. Det kan jag ju finna så märkligt. Det jag ville så bara se här. Så i min värld kan jag ju finna att man har stressat igenom någonting som inte man har gjort allt förarbetet. Så när man då går över till tillagningskök nu. Jag lyfte ju ärendet, ställde frågan till styret när vi hade KOS. Den 31 maj så sa jag, när får vi handlingarna, när ska vi diskutera det här tillagningsköket? Och då hade vi fortfarande inte sett någonting på skrift, någon siffra eller något liknande. Och då sa ni, det är lugnt, det tar vi ju ganska så snart. Så sa jag, men vad är problemet? Varför måste ni ha ett tillagningskök nu? Jag kan ju tycka att det är annat vi kan prioritera. Och då fick jag ju svar från styret att ja, men vi måste få våra unga att äta. Maten är inte god. 7, 8 och 9 år, de äter ju inte. Så men det hade vi väldigt snabbt kunnat lösa. Vi hade ju tekniska chefen som satt i lokalen. Har ni talat om det för han? Har ni talat om att vi kanske måste krydda maten mer, göra en åtgärd? För det kan jag ju finna en enkel åtgärd. Det hade man ju nog inte. Utan man vill köra igång projektet. Så med det första och bästa är väl att prata med där, prata med honom. För jag menar, ett tillagningskök, det kan vi ta senare. Vi kan ta det senare när allting ser ljusare ut. Nu så försöker vi att behålla den viktiga personalen på skolan. Och när jag då kontaktar centralköket och kostenhetschefen och hon inte ens informerad om att detta ska, om man har hört ryktena. Men man har ju inte fått direkt besked. Nu blir det ändringar nere hos er. I ett helt år ska ni inte laga mat till Hyllingeskolan. Däremot så var man ju, hade man också hört rykten om att det har ju varit, man har ju sökt efter en kock. Man har ju också anställt en kock till Hyllingeskolan. Fast att vi inte har fattat beslut någonstans. Så att projektet skulle igång, det förstod man ju. Bitte. Jag bara respektera 5 minuter. Du får släppa den där och så får du komma upp igen och fortsätta. Ja, då lämnar jag så länge och ser om släpper Ösa fram. Tack. Tack så mycket, Bitte. Välkommen fram, Ösa Almén. Tack för det, ordförande. Jag vet biten. 5 minuter kan tas ut ganska fort. Men det är bara på det igen. Tack för en bra interpellation. Bra frågor och bra svar från bildningsnämndens ordförande på den här interpellationen. Ett angeläget område för oss liberaler. Redan 2017 la vi vår första motion, men dock inte sista motion, angående tillagningskök.
Så skam den som ger sig fortsatte vi sen när den blev avsnagen 2017. Så fortsatte vi under åren som kom under förra mandatperioden. Och det gick ganska kärvt. Liberaler, vi fick med oss er moderater och även kristdemokraterna på en gemensam motion. Den gick inte riktigt hela vägen. Andra partier i den här församlingen bestående av sverigedemokrater och socialdemokrater var tveksamma till tillagningskök. Så det är med stor glädje som jag nu ser att ett initiativärende i nuvarande bindningsnämnd i april får den här farten och att det nu är tanken att införa ett tillagningskök i just Hyllinge. Gå från ett utökat mottagningskök till ett sådant kök som vi har motionerat och skrivit initiativärende om. Liberaler själva men även tillsammans med moderater i bindningsnämnden. När vi lämnade förra mandatperioden så la vi ett initiativärende just om tillagningskök i Hyllinge. Det kom ett nytt initiativärende av en annan Holmén i april månad 2023. Och det verkar ju fått fart ordentligt. Sen självklart ska allting gå rätt till. Det som Bitten påpekar här med de fackliga representanterna, att kostenheten ska vara involverad, att vår organisation ska ta det i rätt instans. Tekniska utskottet har ju hand om servicefunktionerna och sen att vi har arbetsutskottet. Det utgår vi från att det ska vara så. Att vi vet, att de styrande vet, att förvaltningarna vet hur vi ska fatta beslut i vilka instanser. Jag utgår från att lärdomarna från förra mandatperioden när vi införde kall mat på äldrevården, hemtjänsten rättare sagt, hemvården. Där man fick liksom kämpa för att få ett beslut. Till sist kom det i socialnämnden och sen kom det då inte något mera. Och då får vi ändå betänka att kostenheten ligger just under kommunstyrelsen. Och där har det då inte fattats beslut. Så här är lärdomar att göra från förra mandatperioden. Nu är det projektform. Nu fick vi höra här från bindningsnämndens ordförande att vi får skjuta på införandet till oktober. Och det är för att det ska gå rätt till. Så bra interpellation, bra påpekande och att vi fattar beslut i rätt instans och har erforderliga medel också med oss in i det här projektet. Och sen att vi är tydliga i besluten i kommunstyrelsens arbetsutskott, KS framöver, att det är i projektform och sen ska det då antas en kanske en permanent tillagningskök. Men att det hela tiden ska fattas politiska beslut. Tack. Tack för det, Åsa. Då Annika Wink begärt ordet. Välkommen fram, Annika. Tack för det, herr ordförande, fullmäktige åhörare. Mycket bra interpellation, Bitten. Och tack för dina fina ord, Åsa, också. Vi i Centern, vi älskar god mat. Och det är klart att man ska ha god mat på skolorna. Och vi vill att man får ett bra underlag på detta då. För precis som Bitten var inne på så har jag fått medborgare som har kommit till mig att jaha, nu har de anställt en kock. De ser upp den bästa läraren som alla barnen älskar. Och det måste jag ju som politiker kunna svara på. Vilka underlag finns det där till det? Och idag fick jag ju svaret på att ni sätter 200 000 från KS till detta. Och det är jättebra att man testar ett tillagningskök. Och jag vet ju hur uppskattat det är uppe på Tingdal. Där de barnen älskar att de får lagad mat. Men vi vill ha en utredning på det. För att det drabbar ju även centralköket. Och sen anställa en kock. Man kan väl inte bara ha en kock om man ska ha tillagningskök. Man kanske måste ha lite mer personal. Det kostar också pengar. Och ni tar pengar från centralköket. Ja, då ska de köpa in varor i mindre volymer till centralköket? Eller ska de också köpa in till Hyllingeskolan?
Vi vill ha en rapport på alla konsekvenser så att alla kan fatta rätt politiskt beslut vad det innebär för kommunen, och det vill ju skattebetalarna också. Tack. Tack för det, Annika. Du har Bitten Mårtsson begärt ordet. Välkommen fram, Bitten. Tack så mycket, ordförande. Jag ska försöka se om jag kan hålla tiden denna gången. Tack så mycket för hjälpen då, så att du sa lite av det jag hade tänkt och gjorde lättare. Tack så jättemycket. Jo, det jag tänkte här på, det är ju lite med den ekonomiska delen. För när jag då pratade med centralköket så är det ju att alla de här fasta kostnaderna som de har, de kvarstår ju. Trots att de nu kommer att saknas 95 586 personer. Och de kvarstående kostnader av deras fasta, den kommer ju då att fördelas på de portionerna de tillverkar sen till resterande skolor och till socialförvaltningen. Har man tagit det med sig nu i dessa budgetdagar? Så det kan ju ställa till det för socialförvaltningen, kan jag tänka också. Det var en annan sak. Detta här, en gång i tiden, vad kan det vara, i 2014 kanske, så när jag var ganska ny i politiken, så tog man ju ett beslut här i fullmäktige att vi skulle ha ett centralkök. Det var ett fullmäktige beslut. Och då bara undrar jag, beslutet om att vi ska ha ett tillagningskök, även om det är i projektform, kan det räcka att det bara ska tas i kommunstyrelsen? Ska inte det, borde inte det liksom tas i fullmäktige sen? Det är ju ett tidigare fullmäktige beslut, så kanske man även ska ta det beslutet där. Det är liksom en fråga som poppar upp här. Om inte fullmäktige ska pröva det beslutet. Och som sagt, vi hade ju hoppats att man hade kunnat bromsa projektet. Vi älskar alla god mat, men vi hade ändå hoppats att vi hade kunnat prioritera annorlunda än att tillsätta ett tillagningskök nu. Tack. Tack för det, Bitten. Då har Roger Nilsson begärt ordet. Välkommen fram, Roger. Stänger denna. Tack, ordförande, och tack för interpellationen. Ja, vi hade ju en delar av det redan i KSAU. Börja med så vill jag svara på att Susanne fick informationen väldigt tidigt. Jag har pratat med henne senast idag, och det säger hon absolut. För direkt när de här tankarna kommer och allting sånt, så sa jag till Jörgen Wallin att du informerar köket så att inte det kommer ryktesvägen att vi funderar på att genomföra det här. Så det att hon har haft, det hade hon tidigt detta året. Så att säga att hon inte visste det är fel. För det visste hon. Att det sen inte har fungerat i tjänsteorganisationen vad det gäller detta projektet, det är jag den första att erkänna. Tyvärr är det så att det har fallerat på ett antal punkter. Jag kan bara beklaga det. Jag kan inte på något vis urskulda eller så här. Det har inte fungerat, så är det. Och det får vi ju givetvis ta lärdom om. Vi har en tillitsorganisation. Det har varit väldigt tydligt mot högsta chefer vad vi vill. Att det sen inte har fungerat, ja, det skulle vi kanske kontrollerat bättre. Det är givetvis en balansgång hur mycket du ska kontrollera andras arbete. Så är det. Men det är olyckligt, mycket olyckligt. Och anledningen är att vi vill ju göra rätt. Det är därför det inte kommer komma igång det datumet som det var tänkt. Därför att vi tar besluten på alla ställen och så här. Vi gör inte som ni gjorde med Cook & Chill, där man inte fattade ett beslut på de som har köket. Så det blir lite magstarkt, kan jag tycka, och uttrycka som man gör mot oss när vi faktiskt försöker göra rätt nu. Sen vad det gäller rätt tid,
det har jag full respekt att vi tycker olika om. Och det sa jag redan i KSAU. Där hade jag ju önskat att den sittande då hade valt att göra det när det var de goda åren. Om det nu är ekonomin som det hela beror på. Sen vad det gäller var pengarna gör bäst nytta. Ja, det är jättesvårt att säga. För det är inte pengar som gör att elever lär sig. Det är inte pengar som gör vem som åker snabbast i Vasaloppet eller någonting sånt. Utan det handlar om att du ska kunna prestera. Om det sen gäller ett idrotts eller det gäller en skoldag så måste barnen äta. Alla vet hur viktigt det är med frukost. Lika viktigt är det med lunch för att orka och ta åt dig. Och just nu vet vi att det är en problematik på vissa ställen att ungdomarna inte äter. Vi lyckas inte fullt ut få dem till att göra det. Av olika anledningar. Och det finns säkert mängder där. Men då finns det ju ett antal som menar att matdoft och annat och möjligheten att påverka är större om man har tillagningskök. Och därav att vi väljer att göra ett projekt för att testa detta. Jag är mycket väl medvetna om att skulle det här slå väl ut och vi vill genomföra det överallt, ja då har vi en problematik med att vi har byggt ett centralkök. Därav att det är ett projekt. Vi vet inte idag exakt hur detta projektet kommer att sluta. Det måste ju utvärderas. Så att ja, delar inte all din oro och all din kritik. Det är alltid svårt när det är rätt läge att göra något. Det var tydligen inte när vi hade mycket pengar. Det är tydligen inte när vi har ont. Eller jag vet inte när vi då ska göra det. Och det är inte så stor kostnad. Jag tror inte det är den största anledningen till oro. Det är kanske så att det här gör att många elever äter och mår bra. Och tar åt sig utbildningen mycket, mycket bättre. Piggare och gladare. Så det får man ju fundera på när man säger det. Att den där lärarassistenten, då får du visa mig det. På något vis att det är betydligt viktigare enligt forskningen med studier att det är viktigare än maten i magen. Tack. Tack för det, Roger. Då har Åsa Holmén begärt ordet. Välkommen fram, Åsa. Jag vill rikta beröm till att ni tar till den informationen och den faktakunskapen som kommer här och som har kommit i tidigare instanser för att göra rätt. Och då får man det. Då får man backa bandet. Och Roger och jag var ju överens förra mandatperioden att det här med kall mat ute i hemtjänsten, hur det antogs politiskt, inte var rätt väg att gå. Och därför måste det vara så att även om det är projektform, att vi fattar beslut i rätt instanser. Det kan vara plural i detta fallet. Bildningsnämnden och Hyllinge skola är ju väldigt intresserad av ett tillagningskök. Nu landade det där. Vi har ju i olika instanser från liberalt håll sagt att det skulle kunna hamna ett tillagningskök när man ändå byggde om Björnekulla matsal. Det var när inte jag hörde då. Då var jag ensam i det läget. Men här finns då en möjlighet och personalen på skolan ser detta som ett lovvärt initiativ. Sen måste vi ha tillit och förtroende för att saker och ting blir inte rätt, men att man på något vis också får liksom erkänna sina misstag och backa bandet. Kanske det ska införas januari 2024, bara så att det finns liksom en noga utvägd risk- och konsekvensanalys av detta. Utredningar finns redan. Om man går tillbaka och tittar på fördelarna med att ha ett tillagningskök, där kanske måste vara så att man reviderar dessa utredningar något. Men det finns i alla fall material att utgå ifrån. När jag ändå har möjligheten så skulle jag vilja ha ett förtydligande. Gäller det även förskolan eller är det enbart skolan i Hyllinge? Vi var i kontakt med biträdande rektor idag, men jag glömde faktiskt fråga om det även gällde förskolan. Så jag ser att Bengt här är med på talarlistan, så jag tänkte att jag kan säkert få ett besked här i detta läget. Tack! Tack för det, Åsa. Då har Bengt begärt ordet. Välkommen fram, Bengt.
Jaha, då skulle jag vilja svara på lite olika talars frågor här. Jag börjar med biten då. Återigen så tar jag biten upp det här med resursjämförelse då. Och då kommer man ju osökt in på att man kan behöva börja jämföra obligatoriska verksamheter med icke-obligatoriska verksamheter i det läget vi är nu. Och det tror jag inte någon av oss vill, för att vi har en kommun som i stort sett ser ut som vi vill ha den. Vi behöver påta lite här och påta lite där. Så det tror jag är en felaktig idé. Sen förstår jag att folk är frustrerade. Det är ju inte så att det är så kul att hantera en neddragning. Det ligger i sakens natur. Sen är det så det här med kvaliteten på maten när det gäller centralköket. Och kopplat då kanske främst till Björnekullaskolan. Så finns det ju ett kostråd på Björnekullaskolan. Och av någon anledning så har representationen från centralköket i de kostråden varit riktigt dålig. Och det är kanske en av de här, ska vi säga, frågorna som gör att de inte riktigt har hängt med vad eleverna tycker om maten. Det är ju det första man ska göra, så är det kommunicera med sina kunder. Och jag vet att det här har det varit klagomål på. Ja, och sen vänder jag mig till Annika då. Då är det så, projekt har alltid en tydlig början och ett tydligt slut. Nu fick vi reda på här idag att vi hade skjutit den här tiden lite på grund av teknikaliteter. Men även så är det så att med ett projekt så följer ju en uppföljning och analys. Det ligger liksom i sakens natur. Så det kommer att skrivas ganska mycket om det här när det här är färdigt. Så får vi se var vi landar då. Tack för det, Bengt. Då har Mikael Mortensson begärt ordet. Välkommen fram, Mikael. Tack så mycket, herr ordförande, åhörare och alla ni andra. Jag har ett par små frågor. Jag har undersökt lite grann jag också. Och en kock, alltså på centralköket, han har 29 000. Vad ska en kock i Hyllinge ha 34 000 för? Vad är skillnaden? Och sen tänker jag lite på det här nu med om det finns några beräkningar på hur mycket centralköket förlorar nu på detta här, på alla de här 99 000 portioner. Det var mina undringar. Tack så mycket. Tack för det, Mikael. Då Annika Wink begär ordet. Välkommen fram, Annika. Tack så mycket, ordförande. Och jag skulle bara säga att vi i Centrum vill gärna ha en risk- och konsekvensanalys på kostnader så här innan man gör det här projektet. Det fick vi ju höra hela förra mandatperioden. Att man skulle ta fram risk- och konsekvensanalys och bra underlag så vi kan fatta rätt beslut. Och vi är inte mot tillagningskök eller så här kanske, utan vi vill veta vad kostar det kommunen nu när vi har ett centralkök. Så visst, uppföljning, då har man efter alla projekt, Bengt. Men innan så kan man ju göra ett bra förarbete. Tack för det, Annika. Roger försöker anmäla ordet. Välkommen fram, Roger. Den ska vara på här, Bengt. Tack för det, ordförande, ledamöter och åhörare. Ja, vi har ju hör individuell lönsättning. Vi sätter inga löner från politiken, så den är ju helt omöjlig för mig att svara på. Så att det får du ju vända dig till någon annan. Det finns ju mängder med faktorer som påverkar hur löner sätts. Men jag kan ju inte svara för det. Vad det gäller kostnader för köket och så här, så kommer vi ju
inte lägga kostnader på någon annan eller så här. Det var också en föreställning köket hade att socialnämnden kanske skulle få betala mer nu då. Nej, det är jag övertygad om att de inte kommer att göra. Så att det kommer att komma detta. Och anledningen att vi väntar, det är ju att vi gör en risk- och konsekvensanalys. Så du kommer ju få den. Det är därför vi inte kan gå vidare med det. Vi måste ju ta fram det så att det finns i beslutsunderlaget innan vi tar det slutgiltiga beslutet. Därav blir det ju tillfälligt halt på detta projektet just nu. Eller starten blir försköten, ska jag säga. Och jag önskar att ni hade varit lika noggranna, Annika, förra gången med risk- och konsekvensanalyser i alla förvaltningar då, om du nu vill påpeka det. När du var med styrde. Tack. Tack för det, Roger. Då har Peter Lindberg begärt ordet. Välkommen fram, Peter. Tack för det, ordförande. Ja, Roger och Bengt har svarat förtjänstfullt. Det enda jag uppfattar en fråga från Åsa där var om det gällde förskolan. Och det är grundskolan. Tack för det, Peter. Då har Annika Wink begärt replik. Välkommen fram. Tack så mycket för ditt svar, Roger. Men i min logik så tycker jag det hade varit bättre om ni börjar projektet till vårterminen då. Välkommen fram, Mikael Mårtensson. Tack så mycket. Jag vet inte om jag missade, men vi ställde en fråga det här om det inte är något som ska gå upp till KF och beslutas. För det är en lite principiell fråga, tycker jag. Tack för ordet. Då ser det ut som att vi inte har fler talare anmälda till talarstolen. Och jag frågar kommunfullmäktige om vi kan anse att interpellationen är avslutad. Klockan är nu 20.44. Jag tänker att vi tar en paus fram till klockan 21.00. Så 15 minuters paus. Så återupptar vi mötet. Vi återupptar mötet klockan över klockan 9. Så jag ber er inta era platser så vi kan fortsätta mötet. Vi har kommit till punkten 11 som är affärsplan för NSVA för 2024-2026. Och på kommunstyrelsens sammanträde gavs det möjlighet att ställa frågor till representanter från NSVA. Så därför finns ingen närvarande från NSVA idag att svara på eventuella frågor. Jag lämnar ordet till Linda som läser kommunstyrelsens förslag. Tack. Kommunstyrelsens förslag är att godkänna förslaget till affärsplan 2024-2026 för VA-systemen och att ge uppdrag åt NSVA att återkomma med en justerad VA-taxa för beslut i enlighet med affärsplanen. Tack för det, Linda. Då yrkar jag bifall till kommunstyrelsens förslag och jag lämnar ordet fritt. Vi ska se här om Lucy lyckas trycka fram. Nu ska det gå och begära ordet. Linda, så. Välkommen fram, Åsa Holmén. Tack för det, ordförande, och tack för hjälpen med tekniken där.
Det här ärendet om affärsplan för två år framöver är ju dels relaterat till ett eftersatt arbete när det gäller våra investeringar i både VA, alltså i vatten och i avlopp. Och det innebär ju också här, som vi kan se i affärsplanen, hör och häpnad, alltså ganska stora taxehöjningar är att vänta under kommande år. Om jag läser rätt här så handlar det om alltså en procentuell ökning 46,5. Det är enormt stora summor som vi ska då låta våra medborgare kunna hantera rent ekonomiskt. Och vad är det som gör att det blir så stora förändringar? Förra gången vi höjde var ju ungefär 10% ökning och nu är vi uppe i 46,5. Och då är det ändå osäkerhetsfaktorer i affärsplanen kring ett eventuellt nytt reningsverk i Ekevång gemensamt med Bjuv. Det finns inte ens med i den kalkylen. Och det kan ju bero på ordförande att det inte ska genomföras förrän efter den här planperioden. Men det finns ju med i ärendet. Det nämns ju Ekevång, det här gemensamma reningsverket. Beräkningarna är ju viktiga att ha med oss, men jag tänker samtidigt att vi antar inte några taxor idag. Så att min vädjan till fullmäktige är ändå att tydligt reglera det här, att det här är ingen taxefråga just nu. Vi har ett underlag utifrån den planen som finns i underlaget. Men det kan ju vara så att vi har synpunkter på planen som också påverkar just taxeförhållandet. För är det rimligt att gå till era medborgare eller våra medborgare och höja så pass mycket under 2024? Alltså jag repeterar det, 46,5%. Det är ju jättestor skillnad. Och sen ska den då pågå förändringarna här och då är man nere på 2025 10,8 och sen är man nere på en lägre nivå. Men det blir ju drastisk med det här ekonomiska läget som vi har idag att göra den stora förändringen där. Så där skulle jag vilja reservera mig direkt, för det är ju ändå en del av affärsplanen. Just underlaget för en taxeändring som jag tror då kommer under 2023 här under hösten. För det är precis det som står i affärsplanen. För de höjda taxorna, för att vi vet ju alla som har suttit här i fullmäktige i urminnes tider under Monica Lundgrens period, till exempel som fullmäktiges ordförande, att vi har diskuterat investeringar och bristande investeringar och skjutit dem på framtiden när det gäller reningsverk, när det gäller vattenverk och när det gäller våra ledningar. Jag skulle också vilja att vi ger ett uppdrag till NSV och den här affärsplanen att göra nya beräkningar på vad skulle det kosta att inte införa ett nytt reningsverk gemensamt med Bjuv, utan att i så fall hantera det i mer egen regi. Vi har ett reningsverk i Nyvång, vi har ett i Kvidinge. Vad skulle den alternativa kostnaden? I nationalekonomi pratar man om alternativkostnader. Och det tycker jag även här hade varit angeläget när det har det här ekonomiska läget som vi har. Vi har de facto inte fattat ett politiskt beslut om ett gemensamt reningsverk här i fullmäktige. I andra instanser finns det en viljeinriktning. Jag tycker att det är väsentligt att ha alternativa kostnader, utredningar. Och jag har drivit det tillsammans med Moderaterna i olika sammanhang tidigare. Vi pratar reningsverk, men även när det gäller vattenverket så har vi det också att hantera. Och då får jag komma tillbaka, ordförande. Tack. Tack för det, Åsa. Roger Nilsson har begärt ordet.
Peter Lindberg, vi har ett ordet. Välkommen fram. Tack för er ordförande. Ja, 46% låter som en jättestor summa och det är det givetvis. Och jag håller helt och hållet med Åsa. Det är ju aldrig roligt med taxahöjningar. Det är det väl ingen, varken här eller någonstans, som tycker. Däremot är det för ett typ A-hus, en normal villa, så är det 289 kronor i månaden. Inte att förringa, absolut inte. Det är ju då för typ B, lägenhet, 184 kronor i månaden. En del av den här höjningen består ju tyvärr av gamla synder, där avskrivningar, högre räntor än räknat med, är det som ligger bakom. Så jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Tack för det, Peter. Då har Åsa Holmén begärt ordet. Välkommen fram, Åsa. Tack så mycket för det, ordförande. Ja, alltså det är klart att, som jag själv inledningsvis sa, att det är gamla synder att vi har ett eftersatt arbete. Och vi ser fortfarande detta nu, att vi kommer ju inte framåt. Jag pratade om reningsverket innan, nu tar jag tillfället i akt och pratar Kvidinge vattenverk. Vi kommer ju inte framåt i den processen heller, riktigt. För att vi har fattade beslut 2019 senast. Vi gjorde revidering kring placeringen då 2019 om ett nytt vattenverk. Och fortfarande så har vi ju liksom inte en fortsättning följer där. Och vi måste ju någonstans, där är vi ju politiskt överens om att vi behöver ju ett nytt vattenverk. Det som vi då i det läget inte var politiskt överens om, det var ju att stänga ner Tingdal vattenverk och den vattentäkten. Sårbarheten, säkerheten. Och då behöver man hela tiden fundera, kommer vi inte framåt med det nya vattenverket i Kvidinge? Det befintliga idag på Sandgatan är ju inte hållbart att ha kvar. Det är ju under all kritik, undermåligt, och det ligger mitt i, liksom i en liksom i villakvarter. Så det är klart vi måste framåt där, men det känns ibland som att vi inte når fram till markägarna. Vi har inte liksom möjlighet med sätta nya borrar någon annanstans. Mycket frågetecken kring våra olika projekt också som inte finansierat fullt ut, som står talat om i den här affärsplanen. Så att taxehöjningen som då ligger till grund för de här investeringarna, beräknade investeringar på olika då vattenverk, reningsverk, överföringsledning och så vidare. De ska vi ju anta idag. Det är ju den planen som finns och det är den taxehöjningen då på 46,5 som våra medborgare får liksom 2024 i januari månad eventuellt. Så att en reservation för de taxeförändringarna i den här affärsplanen, för att vi från liberalt håll tror ju på en annan plan. Vi tror ju på att vi ska ta fram beräkningar på ett eget reningsverk, uppdatera Nyvång, Kvidinge och gå fram med att bibehålla Tingdal och sen att vi etablerar det nya vattenverket på sikt som man nu har dragit ut på tiden. Så den här affärsplanen kan vi inte riktigt fullt utställa oss bakom för de här två åren 2024 och 2026. Tack. Tack för det, Åsa. Då har Peter Lindberg begärt ordet. Tack för det, ordförande. Nej, och precis som du säger, Ekevåg är det inget beslut på. Det har väl inte heller pågått några stora diskussioner med Bjuv om det. Men vi har ju enorma investeringar framför, absolut. Oroväckande hur liksom, man ska få ihop det ekonomiskt. Just nu här med den här 46-procentiga taxan, så skulle man ju kunna kanske smetat ut den på åren. Men samtidigt så har vi diskuterat att det är bättre att dra av plåstret direkt och ta den här och kunna hålla en bättre nivå framöver.
i den mån det går. Tack för det, Peter. Nils-Göran Nilsson har begärt ordet. Välkommen fram, Nils-Göran. Tack, ordförande ledamöter. Ja, det här med vatten och avlopp, det är ju en av de frågor som har intresserat mig mycket. Vi har ju ett jättefint vatten och vi är lyckliga som har ett av Skånes bästa vatten. Däremot så tror jag ju inte som Åsa att vi kan renovera Kvinning i reningsverk som vi för länge sedan har beslutat att vi ska avveckla. Jag tror inte på det. Vi behöver ha reningsverk som kan rena ordentligt och då behöver det vara lite större enheter. Jag hoppas fortfarande på att vi kan gå ihop med Bjuvan, för vi vill klara det själv. Men sen är det är preliminärt, 46%. Blir det torrt i den här sommaren och människor använder mer vatten så blir det mer vinst och då kanske det blir mindre att debitera ut. Det vet vi ju inte. Så vi ska ju inte börja gråta över det nu kanske. Men jag yrkar bifall till förslaget som ligger. Tack! Tack för det, Nils-Göran. Annika Wink har begärt ordet. Välkommen fram. Ja, jag ställer mig bakom Åsas reservation. Ja. I samma har begärt ordet. Välkommen fram, Ronny. Fullmäktigeledamöter, åhörare och ersättare glömde jag. Affärsplanen innebär ju egentligen en taxahöjning. Säger vi ja till affärsplanen så säger vi egentligen ja till taxahöjningen. Det som är uppdraget är ju egentligen utformningen av taxeförslaget. Det är ännu värre än det här, taxahöjningen ju. För det är ju lite, Åsa har varit inne lite på det. Det här framtida reningsverket är ju inte upptaget i taxan eller någonting sådant. Kommer man fram till hur den ska utformas? Och det finns det inget beslut på. Man har ju tagit fram en prövning av ett gemensamt reningsverk. Och det har man nu egentligen kunnat hantera. Det gör att då får man ta fram ett förslag. Ett gemensamt reningsverk eller om Bjuv och Åstorp ska gå varsin väg. Det finns ju också gamla beräkningar på det här att det är ju knappast så att det blir billigare att ha egna reningsverk. Det här är ju att man kan drifta det betydligt förmånligare. Men det blir en framtida fråga för oss att hantera. Jag tycker också att 46% är ju en enorm summa. Jag skulle ju kunna egentligen yrka, ja, men där måste ni ju ta en förhandling kring ekonomi och allt sådant. Jag har tagit del av underlaget precis som alla andra här och sådant. Och det är klart, man kan ifrågasätta en del. Man kanske skulle kunna skjuta på vissa saker och sådant. Men ibland är det ju lite sådär att skjuta på saker. Ja, det är kanske en anledning till taxeförslaget nu. Klart att man har skjutit på en del frågor. Av olika anledningar, dels för att vänta med att göra den av ekonomiska skäl och taxeskäl. Men också kanske att det har behövt utredas. Det har också varit att man har behövt titta lite på alternativa lösningar och allt sånt här. Jag tror inte vi har så lätt att ifrågasätta kan man kanske göra. Men jag tror vi får bita i det här sura äpplet. Här är ju underlag i det här som visar en jämförelse Åstorp kontra övriga skånska kommuner och sådant. NSVA-kommuner och sådant. Men vi kommer inte att ligga högst. Vi kommer tyvärr att hamna på den höga halvan av avgifter och sådant. Följer man lite den här VA-debatten egentligen i Sverige så är här ju många gamla synder som kommunerna har att arbeta med. Det blir oerhört mycket pengar framöver som behöver plöjas ner i den här verksamheten för att det ska fungera när man vrider på kranen och att det inte ska svämma över någonting sådant. Så att det smärtar mig att säga det, men jag tror också att man får yrka bifall till det här förslaget. Sen klart att det här kommer att drabba våra invånare. Men jag tror det drabbar dem ännu värre om det inte systemet fungerar. Tack för det, Ronny. Då har jag inga fler talare anmälda till talarlistan.
vill bara säkerställa, Åsa, du hade en reservation. Du hade inget ändringsyrkande eller tilläggsyrkande, utan det var en ren reservation mot beslutet. Ja, och Annika Wink biföll den där. Ja. Då finner jag att det finns enbart ett förslag till beslut, vilket är kommunstyrelsens förslag till beslut. Och till detta så har jag yrkat bifall. Ronny Sandberg har yrkat bifall. Peter Lindberg har yrkat bifall. Och Nils Göran har yrkat bifall till detta beslutet. Och då frågar jag kommunfullmäktige, kan vi besluta enligt detta förslag? Ja. Jag finner att kommunfullmäktige bifaller kommunstyrelsens förslag. Och Åsa? Ja, jag tänker lämna in en skriftlig reservation innan protokollet ska justeras. Ja, det är bra. Annika står bakom. Ja, då noterar vi detta. Vi har kommit till punkten 12 som är ett genom... Ja. Janet Holman väljer att lämna kommunfullmäktige och vi kallar in Ulf istället. Välkommen fram, Ulf. Då har vi kommit till punkten 12 som är genomförandeavtal mellan Åstorps kommun och Catena Brams AB. Linda läser kommunstyrelsens förslag till beslut. Ja, kommunstyrelsen föreslår då fullmäktige att anta genomförande avtalet med Catena Brams AB och ger den tekniska chefen delegation att signera det här avtalet. Då har vi hört Linda läsa kommunstyrelsens förslag till beslut och jag yrkar bifall till detta förslag. Jag lämnar ordet fritt. Och jag noterar att ingen har anmält sig till Åsa Holmén. Välkommen fram. Tack för det, ordförande. Det dröjde lite innan det fanns den här lilla ikonen med begära ordet. Jaha, då har vi ett avtal, ett genomförandeavtal. Jag antar att det är tillika ett exploateringsavtal. Innan vi har en detaljplan antagen. Nu är det ju så att genomförandeavtalet bygger på ett samverkansavtal som är beslutat sedan tidigare, under tidigare mandatperiod. Och den samverkansavtalet, där fanns det ju inte någon tydlig delegation för den enskilde tjänstemannen. Och det var ju ingen politiker som hade skrivit under det avtalet. Nu är vi i ett annat läge när vi har ett genomförandeavtal. Men vi har ju ändå till grund här i handlingarna det tidigare samverkansavtalet. Och där Bjuv då finns med, Åstorps kommun då också finns med. Så att det är inte riktigt korrekt att hantera det samverkansavtalet på det här sättet. Nu begär man att genomförandeavtalet, exploateringsavtalet, ska hanteras av fullmäktige innan vi har tagit detaljplan för... Nu är det inte vi som ska anta detaljplanen för det här området, men eftersom det är en ganska diger lista med i handlingarna, det har ni läst och sett. Handlar detta också om Broby 50:1. Det handlar om olika etapper, men själva genomförandeavtalet antar jag fullmäktiges ordförande och de styrande partierna enbart handlar om etapp 3. Brams, Catena Brams och de här 24 hektaren. Men underlaget för att komma fram till ett genomförandeavtal som nu ska antas i fullmäktige, hör och häpnan, det är bra. Det är steg framåt i processen, så det är lovvärt. Men vi har ändå ett
tidigare samverkansavtal som då är underskrivet av Bjus kommun som inte hanterat på rätt sätt. Så det hade varit på sin plats att återremittera det här ärendet och göra rätt från början. Vi var inne på det tidigare. Samverkansavtalet som man fick leta fram i gömmorna innan det blev diariefört har inte hanterats rätt. Och det bygger ju vidare på det här genomförandeavtalet nu som ligger på bordet för de här 24 hektaren där man ska bygga en ny verksamhet. Mer logistik till vår Söderöstad är i pipeline. Och vi har ju flera olika områden här som vi har att hantera. Men om vi då går in på själva genomförandeavtalet, för jag antar fullmäktiges ordförande att det är det vi ska ta ställning till och godkänna. Men det finns ju mycket underlag och bilagor därtill. Så måste också vara korrekta underlag. För att vi sen i sin tur inte ska ta detaljplanen för det här området, det här avtalet. Men för Broby 50:1. Det antar jag fullmäktiges ordförande att vi ska ta en detaljplan för. Ja, komplicerat är det i det här ärendet. För att vi har olika etapper här som vi tar ställning till i underlaget. Men i själva genomförande avtalet som vi ska ta beslut om, då är det bara de här 24 hektaren och därtill som vi tar ställning till. Men vi har trafikutredningar som tar ställning till alla olika etappområden. Vi har en bullerutredning som också tar hänsyn till detta. Och vi har en VA-utredning. För att här ska ju Östers kommun gå in och vara delaktig i högsta grad och hantera trafiksituationen på Malmövägen. Inte bara Malmövägen utan även en annan statlig väg som ligger i närheten. Och sen har vi våra kommunala vägar. Så att detta bär ju kostnader för Årstorps kommun. Och jag förstår innebörden i det här avtalet att vi måste ha upp det. Men då måste vi ha ett korrekt underlag i sin helhet. Det här gamla samverkansavtalet ligger inte bra som det gör. Det fanns aldrig någon delegation på det sättet. Och där fanns ingen politiker som skrev under det för Årstorps kommun. Utan att det är Bjuv tillsammans med en tjänsteman från vår kommun som har skrivit under. Jag efterlyser också i det här digra materialet, vilket jag tycker är bra, att vi får alla handlingar på plats som ligger till grund för ett avtal framöver. En miljökonsekvensutredning. Vi har en trafikutredning, men vi har en ökad lastbilstrafik och fordonstrafik på våra olika vägar. Malmövägen ska få en anslutning och den kommer vi på något vis se här i avtalet som vi har tagit ställning till ikväll. Att det ska ju vara medfinansieringsavtal. Det finns inte med handlingarna här. Det hänvisas till ett avtal med Trafikverket där exploatören Katena Vrams ska stå för 75%. Vem står för resten? Fullmäktiges ordförande. Eller någon i församlingen. Det är min första fråga. Varför har vi inte miljökonsekvensbeskrivning när vi har en trafikutredning som påpekar att det blir fler lastbilar i de här området? Eftersom det ena området efter det andra ska sen ta fram sina detaljplaner. Och varför har vi inte hanterat situationen med våra oskyddade trafikanter? En kommande cykelväg till Hyllinge fanns ju som ett tidigare beslut och det har ju lovats att det ska genomföras. Det ser jag ingenstans här hur vi ska hantera detta i den här situationen när vi har olika vägar som ska få olika anslutningar. Här finns ett bra underlag men här finns också en hel del frågetecken när vi ska ta det här genomförandeavtalet i detta läget. Så en miljökonsekvensbeskrivning finns inte med. Då yrkar jag på att det ska tillföras ärendet. Jag yrkar på att jag vill ha en klarhet i det här medfinansieringsavtalet med Trafikverket, kommunen, exploatören. Helt plötsligt så blir vi en del av
ett avtal som egentligen Bjuvs kommun har ju också att hantera. Eftersom det ligger i Bjuvs kommun. Men det påverkar vår infrastruktur, så jag förstår att vi är ju liksom med på detta på något vis båda kommuner. Hörsa. Yes, där var min tid ute igen. Ja. Så är det. Tack. Ja. Roger Nilsson, begärt ordet. Välkommen fram. Tack för det, ordförande, ledamöter, ersättare och eventuellt videotittare. Då är det ju så att vi uppfattar att vi har med det vi behöver ha med i detta ärende. Ja, man kan tycka olika om olika saker, hur det har kommit till eller så här. Men vår uppfattning är att det finns ingenting som inte är tillräckligt bra. Utan vi yrkar bifall, jag yrkar också bifall till detta. Och det här har vi nu tagit hjälp av juridik för att få fram det här genomförandeavtalet och ha en bättre kvalitet på det än vad vi kanske tidigare har haft. För säkerhet ställa saker och ting. Och ja, det är väldigt mycket underlag, och det är ju så att det här påverkar ju mer Åstorps kommun än vad det gör Bjuvs kommun. Det kan vi ju konstatera när det ligger som det ligger. Så det är ju därav denna följden. Och det här hänger ju ihop med det industriområde vi har och den trafiksituation vi har där. Så det är därför det är gjort alla dessa utredningar. Sen kommer ju vi också ha lite på vår sida, så är det ju. Det är ett industriområde för oss med 50:2. Sen är ju inte vår avsikt nu att kanske tillföra för många lastbilstrafik. Tanken är ju inte att bygga logistikanläggningar från vår sida, utan tanken är att försöka locka andra aktörer där. Så att vår uppfattning är att vi har det underlag vi behöver och kan gå till beslut. Du kan ju givetvis göra en annan tolkning av det hela. Det är ju din fulla rättighet. Vi känner oss trygga. Tack. Tack för det, Roger. Då har Åsa Holmén begärt replik. Välkommen fram. I Bjuvs kommun så blir det logistikföretag, men i södra staden, Åstorps kommun, då blir det inte logistikföretag. Tack för det. Hoppas verkligen att vi kan leva efter det som Roger säger här, att det är andemeningen att vi ska prioritera inte enbart logistik. Jag förstår att det är intressenter, det är marknadsekonomi, självklart, men har vi en viljenriktning, vilket uppenbarligen i alla fall två personer här, eller två partier har i den här situationen, så tycker jag att det hade varit en bra utgångspunkt ju. Alltså det kommer ju öka lastbilstrafiken, fordonstrafiken, vi måste ha anslutning. Jag fick inte riktigt svar på det här med medfinansieringsavtalet, som är en bilaga, men det är ingen bilaga. Ja, det är en bilaga, men det är en karta på området. Det säger ingenting om finansieringen, och då får vi på något vis, det får ju tillföras på sikt, det är möjligt. Jag yrkar ändå, vi har olika uppfattningar, och jag respekterar att du ändå tar dig tid att gå upp och förklara er situation. Att ni har tagit er hjälp i juridiken här och gjort rätt. Dock vill jag påpeka att det här samverkansavtalet som då inrättades inte under den här mandatperioden, utan jag ska bara hitta datumet här. När det togs fram, då Bjuvs kommun och Catena och Åstorps kommun skrev under det avtalet, så gjorde man det då 21 i december månad. Det behöver ju korrekt justeras, för det är ett underlag som finns med i handlingarna som senare det här genomförande avtalet då ska ta ställning till. Jag anser också i detta läget att vi ska ha en miljökonsekvensbeskrivning. Vi har fått en trafikutredning som dock inriktar sig mest på Broby 50:1. Inte lika mycket på det här området.
som vi nu har ett genomförandeavtal på. Och finansieringen kring vem betalar vad behöver klargöras. Så att jag antar, ordförande, att jag har en del skäl från återremiss som jag lägger här, och antar att du får pröva de skälen. Jag anser att det här samverkansavtalet är inte korrekt utfört och ska ändras om. Så det finns en tydlig delegation på det. Och jag skulle också vilja ha till ärendet en miljökonsekvensbeskrivning. Och även få ett besked kring det här med medfinansieringsavtalet som då finns med i det här underlaget och finns med i själva genomförandeavtalet. Så att vi tar ju ställning, ordförande, till ett genomförandeavtal. Och i genomförandeavtalet så står det ju talat om samverkansavtal och även det här medfinansieringsavtalet. Och det vill jag ha ett klargörande på. Så det är mina yrkande att remittera tillbaka det för att få klargörande i de delarna. Och därtill, vad kostar det för Åstorps kommun totalt sett att genomföra detta? Också ett skäl från återremiss. Att vi måste veta det ekonomiska underlaget för att genomföra det här avtalet innan vi senare då har synpunkter på detaljplanen, för det kan vi ha när det gäller Bjuvs kommun, och senare då också Broby 50:1 som är vårt eget område som vi ska ta fram en detaljplan på, och det håller man ju på. Det var mina infallsvinklar på det hela. Tack så mycket, ordförande. Tack för det, Åsa. Då ser jag att talarlistan är tom och vi har att ta ställning till två yrkanden. Isabella, välkommen fram, Isabella. Tack så mycket, ordförande, ledamöter och åhörare. Jag vill yrka bifall till kommunstyrelsens förslag. Då tackar vi för det, Isabella. Då har vi har att ta ställning till två yrkanden. Det ena är kommunstyrelsens förslag som jag, Roger Nilsson och Isabella har yrkat bifall till. Samt Åsa Holmens återremissyrkande. Och vill du återkomma med de punkterna där? Ja, jättebra. Jag kommer ställa dessa två mot varandra. Är det kommunfullmäktiges mening att återremittera ärendet? Då finner jag att ärendet ska avgöras idag. Är det fullmäktiges mening att bifalla kommunstyrelsens förslag till beslut? Ja. Jag finner att fullmäktige bifaller kommunstyrelsens förslag till beslut. En skriftlig reservation och begär från Åsa. Ja. Vi har kommit till punkten 13 som är upphävande av policyns barns rätt, vilken bedöms ha blivit inaktuell med anledning av att barnkonventionen sedan en tid tillbaka är svensk lag. Jag lämnar ordet till Linda som läser kommunstyrelsens förslag till beslut. Tack. Kommunstyrelsen föreslår då fullmäktige att upphäva policyn barns rätt Åstorp. Då har vi hört Linda läsa kommunstyrelsens förslag till beslut och jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Och Åsa har begärt ordet. Välkommen fram, Åsa. Tack för det, ordförande.
Då skulle jag vilja fråga. Vi vet alla att barnkonventionen har blivit lag och vi ska följa lagarna. Vi har haft en tidigare policy. Har den blivit utvärderad så vi vet liksom vilka mål vi har satt och vad det har lett till att ha den här policyn? Annars så tänker jag, ordförande, att vi hade behövt kanske att avvakta och se den här policyn som vi har arbetat ut efter i vår kommun. Borde ju utvärderas. Målsättningarna borde väl på något vis vara viktiga en gång i tiden att se över och att vår organisation arbetar med. Så utvärdering, har vi genomfört det av policyn? Hur ser den ut? Och jag kan inte se det i underlaget. Och vad är liksom skälen till att vi har ju ibland så, nämligen fullmäktiges ordförande, lagstiftning, men vi har också policy när det gäller exempelvis upphandlingar. Och det är ändå lag som kräver liksom att vi har offentlig upphandling, direktupphandling som vi ska följa. Så innan vi tar steget och avvecklar någonting så borde vi utvärdera och ha någon uppföljning på vad hände ute efter den policyn som vi en gång satte här tillsammans i fullmäktige. Tack. Tack för det, Åsa. Peter Lindberg har begärt ordet. Välkommen fram, Peter. Tack för det, ordförande. Ja, jag tror nog att vi har för många policies i den här kommunen. Och det som står i tjänsteskrivelsen är ju att kommunens nämnder och styrelser ska ju istället arbeta med att ta fram riktlinjer och rutiner som tillämpas i verksamheten. Kommer troligtvis bli mycket bättre. Så jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Tack för det, Peter. Då Åsa Holmén begärt replik. Välkommen fram. Och för att ta fram riktlinjer ut efter barnkonventionen som har blivit lag så borde vi se bakåt och se vad har den här policyn lett till som 31 ledamöter har ställt sig bakom. Så en utvärdering i första hand och sen kan vi gå vidare med att avskaffa policyn. För nu avskaffar vi någonting som vi inte vet hur har det gått. Tack. Tack för det då. Roger Nilsson begärt ordet. Välkommen fram. Tack för det, ordförande, ledamöter och ersättare. Jag är ju väldigt mycket för att utvärdera saker och ting. För det är ju det vi kan lära oss hur vi gör eller så här. Däremot är jag dock tveksamt att vi utvärderar denna. För denna har inte fungerat. Om du läser i den policyns uppföljningen är ju att rapporter med måluppföljelse och mätning av effektmålen ska vartannat år lämnas till respektive nämnd från förvaltningen. Dessa rapporter ska också översändas till Folkhälsorådet. Nu dök det upp. Som har det övergripande ansvaret att policyn följs upp och revideras vid behov. Så vi kan nog konstatera att vi kanske inte riktigt har levt upp till den här policyn. Så att för min del tycker jag i detta fallet att det är bättre att vi tittar framåt och faktiskt gör mer rätt i framtiden än en del gamla dokument som lever kvar som vi inte följer. Tack. Tack för det, Roger. Då har Mikael Mårtensson begärt ordet. Välkommen fram. Tack så mycket, fullmäktige och ordförande och åhörare. Ja, det jag ser som i kultur- och fritidsnämnden är att det skulle försvinna en massa riktlinjer och rutiner. Så tyckte jag redan då att vi ska ha fram något innan vi tar bort något. Så jag går lite på Åsas sida. Tack så mycket. Tack för det, Mikael. Då har Vivica Andreasson begärt ordet. Välkommen fram, Vivica. Tack, ordförande, kära ledamöter. Det smärtar mig lite, men jag måste bara korrigera min partikollega en aning. Det är så nämligen att inom socialnämnden så i form av internkontroll så följer vi upp detta. Tack. Och
Och är en av alla, men dock, jag vill bara försvara vår nämnd. Tack. Tack för det, Vivica. Då har jag en fråga till Åsa. Är det inte en återremiss? Eller det är bara en reservation? Ja, ja. De facto blir det ju en återremiss, för vi kan ju inte utvärdera här nu, alla vi 31 ledamöter, den här uppföljningen av socialnämndens del i intern kontroll föredömligt. Så det blir en återremiss med uppdraget då, om det går igenom, att utvärdera policyn. Tack. Ja. Roger Nilsson, begärt ordet. Välkommen fram. Tack, ordförande. Mikael, där, alltså, vad det gäller det och ha något nytt så har vi ju det. Det, är ju det som har hänt sen vi tog detta är att det finns en lag som vi måste följa. Så vi ska ju inte ta fram något nytt dokument, utan detta dokumentet är ju onödigt, alltså, för vi har en lag som säger vad vi ska göra. Så det är ju därav. Så något nytt underlag kommer inte fram. Sen är det ju en annan sak, hur arbetar vi med detta? Och det blir ju samma sak sen, hur arbetar vi med lagen? Så jag förstår det, men jag kvarstår ändå vid mitt yrkande att gå på bifall till kommunstyrelsens förslag. I detta fallet väljer jag att se framåt. Tack. Absolut. Vi begär 5 minuters rationering. 1 minut räcker. Då kör vi på det. Är du att återuppta mötet? Ja. Då har Mikael Mortensson begärt ordet. Välkommen fram, Mikael. Tack så mycket, ordförande. Ja, nu efter Rågårds klarhet så har jag fått klarhet i det hela, så jag återtar min vilja till Åsa och yrka bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack för det, Mikael. Då har Gunilla Pellen begärt ordet. Välkommen fram. Ja, herr ordförande. Vi yrkar också bistånd till kommunstyrelsens förslag. Eller vad sa jag? Bistånd. Bifall. Tack för det. Då har vi att ta ställning till 2 yrkanden. Det ena är kommunstyrelsens förslag som jag, ska vi se om vi får med alla, Mikael Mortensson, Gunilla Pellinen, Roger Nilsson och Peter Lindberg yrkat bifall till. Och det andra är Åsa Holmens återremiss. Och då frågar jag kommunfullmäktige om det är kommunfullmäktiges mening att återremittera ärendet eller att det ska avgöras idag. Jag frågar igen, är det kommunfullmäktiges mening att återremittera ärendet? Nej. Jag finner att kommunfullmäktige finner att det ska avgöras idag. Ja. Är det fullmäktiges mening att bifalla kommunstyrelsens förslag till beslut? Ja. Jag finner att fullmäktige bifaller kommunstyrelsens förslag till beslut. Åsa har begärt skriftlig reservation till förmån för eget yrkande. Tack för det. Då har vi kommit till punkten 14 som är årsredovisning, granskningsrapport och revisionsberättelse 2022 för kommunalförbundet Medelpunkten. Och där har Isabella anmält jäv. Och då är det Johan Strand som är förbi tjänstgör på den här punkten. Linda, jag ber dig läsa kommunstyrelsens förslag till beslut. Ja,
Kommunstyrelsen föreslår fullmäktige att godkänna årsredovisningen för kommunalförbundet Medelpunkten för år 2022 och att direktionen för kommunalförbundet Medelpunkten i sin helhet beviljas ansvarsfrihet. Tack för det, Linda. Jag yrkar bifall till detta förslag och lämnar ordet fritt. Och då kan jag säga att det är inga talare anmälda till talarlistan. Och då finner jag att det finns enbart ett förslag till beslut, vilket är kommunstyrelsens förslag till beslut. Kan vi besluta enligt detta förslag? Ja. Jag finner att fullmäktige bifaller kommunstyrelsens förslag till beslut. Vi har kommit till punkten 15. Isabella, välkommen tillbaka. Och Roger anmäler jäv. Menaid anmäler också jäv. Menaid. Och då är det Eva Nilsson från Moderaterna och Johan Strand kan sitta kvar för Socialdemokraterna. Och Lucy vill också anmäla jäv. Och ja, Lucy önskar också att anmäla jäv. Och då är det, ska vi se här, ska kolla på min lista. Jeanette Figureus som får gå in och tjänstgöra på den här punkten också. Ja. Ja, det kan man vänta. Då är alla på plats. Då har vi alltså, detta är ju verksamhetsår 2022 och då satt Harry inte i styrelsen på Finsen. Jag lämnar över till Linda som läser kommunstyrelsens förslag till beslut. Ja, och då är ju kommunstyrelsens förslag justerat eller det som ordförande nämnde i början av sammanträdet. Det ska ju då vara att tillstyrka Söderåsens samordningsförbunds Finsams årsredovisning och förvaltningsberättelse för 2022, inte 2021. Och att bevilja styrelsen och de enskilda ledamöterna ansvarsfrihet. Och då har vi hört Linda läsa kommunstyrelsens förslag till beslut och yrkar bifall till detta förslag. Lämna ordet fritt. Jag kan inte säga att det är någon talare anmäld till talarstolen. Och då finner jag att det finns enbart ett förslag till beslut. Vilket är kommunstyrelsens förslag till beslut? Då frågar jag kommunfullmäktige, kan vi besluta enligt detta förslag? Ja. Jag finner att fullmäktige bifaller kommunstyrelsens förslag till beslut. Ledamöterna, välkomna tillbaka. Då är alla tillbaka. Då har vi kommit till punkten 16. Beslut kring nya avgifter inom bildningsnämnden. Och jag lämnar ordet till Linda som läser kommunstyrelsens förslag till beslut. Tack. Fullmäktige föreslår då att besluta att följande avgifter ska gälla inom bildningsnämnden. Att det börjar gälla omedelbart efter att beslutet är fattat. Avgift för ungdomar i gymnasieålder vars busskort försvinner eller skadas så att de inte går att använda. Där föreslås en avgift på 300 kronor per kort. Och en avgift för elever som finns i kommunens öppna fritidsverksamhet, fritidsklubben. Där avgiften ska vara 50 kronor per läsår. Då har vi hört Lindas förslag till beslut. Och jag yrkar bifall till detta förslag. Jag lämnar ordet fritt. Jag kan inte säga att någon har anmält ordet till talarlistan. Och då finner jag att det finns enbart ett förslag till beslut, vilket är kommunstyrelsens förslag till beslut. Kan vi besluta enligt detta förslag? Ja. Jag finner att fullmäktige bifaller kommunstyrelsens förslag till beslut. Då har vi kommit till punkten 17, som är beslut kring avgifter inom bildningsnämnden gällande utskrift av betyg samt språklig översättning av betyg.
Jag lämnar ordet till Linda som läser kommunstyrelsens förslag till beslut. Och här är det också förslaget att det ska börja gälla omedelbart efter att beslutet fattat. Avgift för utskrift av tidigare utskrivna betyg till en kostnad av 150 kronor. Och en avgift för att översätta betyg till ett annat språk till en kostnad av 300 kronor. Ja. Vi tar det igen. Vi har hört Linda läsa kommunstyrelsens förslag till beslut och jag yrkar bifall till detta förslag. Jag lämnar ordet fritt. Jag ser att ingen har anmält ordet till talarlistan. Då finner jag att det finns enbart ett förslag till beslut, vilket är kommunstyrelsens förslag till beslut. Jag frågar kommunfullmäktige, kan vi besluta enligt detta förslag? Ja. Jag finner att fullmäktige bifaller kommunstyrelsens förslag till beslut. Vi har kommit till punkten 18 som är revidering av taxebestämmelser enligt miljöbankens strålskyddslagen och lagen om sprängämnesprekursorer. Jag lämnar ordet till Linda som läser kommunstyrelsens förslag till beslut. Kommunstyrelsen föreslår fullmäktige att anta Östorps kommuns taxebestämmelser för miljöbalkens strålskyddslagen och lagen om sprängämnesprekursorer. Och då tar jag med friheten att hänvisa till den skrivelse som finns i kommunstyrelsens beslut gällande lydelsen. Då har vi hört Linda läsa kommunstyrelsens förslag till beslut och jag yrkar bifall till detta beslut. Förslag till beslut. Talarlistan. Ordet är fritt. Talarlistan är tom, så då finner jag att det finns enbart ett förslag till beslut, vilket är kommunstyrelsens förslag till beslut. Jag frågar kommunfullmäktige, kan vi besluta enligt detta förslag? Ja. Jag finner att fullmäktige bifaller kommunstyrelsens förslag till beslut. Vi har kommit till punkten 19 som en ny taxa för offentlig kontroll inom livsmedels- och foderlagstiftningens område. Jag lämnar ordet till Linda som läser kommunstyrelsens förslag till beslut. Där är då förslaget till fullmäktige att fastställa taxan för offentlig kontroll inom livsmedels- och foderlagstiftningens område för livsmedelsverksamheter i Åstorps kommun och att börja gälla från och med den 1 januari 2024. Tack för det Linda. Då har vi hört Linda läsa kommunstyrelsens förslag till beslut och jag yrkar bifall till detta förslag. Jag lämnar ordet fritt. Jag noterar att ingen anmäler sig på talarlistan. Då finner jag att det finns enbart ett förslag till beslut, vilket är kommunstyrelsens förslag till beslut. Kan vi besluta enligt detta förslag? Ja. Jag finner att fullmäktige bifaller kommunstyrelsens förslag till beslut. Punkten 20 har vi kommit till. Ny taxa för kontroll enligt lag om handel med vissa receptfria läkemedel. Lämnar över ordet till Hesa Linda. Tack så mycket. Förslaget är då att fastställa taxan om kontroll enligt lag om handel med vissa receptfria läkemedel i Åstorps kommun att börja gälla från den 1 januari 2024. Tack för det Linda. Då har vi hört Linda läsa kommunstyrelsens förslag till beslut. Jag yrkar bifall till detta förslag och lämnar ordet fritt. Det är inga som har anmält sig på talarlistan så då finner jag att det finns enbart ett förslag till beslut vilket är kommunstyrelsens förslag till beslut. Frågar kommunfullmäktige, kan vi besluta enligt detta förslag? Ja. Jag finner att fullmäktige bifaller kommunstyrelsens förslag till beslut. Vi har kommit till punkten 21 som är taxa för tillsyn enligt lag om energimätning i byggnader. Jag lämnar ordet till Linda. Ja, och där är förslaget att godkänna taxan för tillsyn av energimätning i byggnader. Tack för det Linda. Då har vi hört Linda läsa kommunstyrelsens förslag till beslut och jag yrkar bifall till detta förslag. Jag lämnar ordet fritt. Jag finner att ingen har anmält sig till talarlistan och då finns det enbart ett förslag till beslut vilket är kommunstyrelsens förslag till beslut. Frågar kommunfullmäktige, kan vi besluta enligt detta förslag? Ja. Jag finner att fullmäktige bifaller kommunstyrelsens förslag till beslut. Då har vi kommit till punkten 22, revidering av tillämpningsregler och avgiftsnivåer inom socialförvaltningen. Och jag lämnar ordet till Linda som läser kommunstyrelsens förslag till beslut. Tack. Där finns det då ett förslag till fullmäktige att godkänna förslaget på avgiftsreglementet för socialnämnden.
och ersätta tidigare beslutat reglemente samt att det här nya avgiftsreglementet ska börja gälla från och med 1 januari 2024. Tack för det, Linda. Då har vi hört Linda läsa kommunstyrelsens förslag till beslut och jag yrkar bifall till detta förslag. Och jag lämnar ordet fritt. Jag noterar att det är tomt på talarlistan och då finner jag att det finns enbart ett förslag till beslut, vilket är kommunstyrelsens förslag till beslut. Fråga. Det är egentligen så att det går inte att begära ordet. Okej. Okay. Det ligger inte med i tekniken. Ja, då väntar vi in det. Nu, Ronny Sandberg, välkommen fram. Tack så mycket, ordförande, fullmäktigeledamöter, ersättare och åhörare. Ja, det går ju lite för fort. Jag tänkte jag får väl förlänga det. Nej, men jag har läst förslaget och jag tycker egentligen att ett sånt här taxeförslag, här har fler förslag och sådant, men återigen, det är inte speciellt medborgare tillämpat. Det går knappt att läsa. Ja, det går att läsa. Så är det en procenttal och sen är det prisbasbelopp. Kan vi inte ta fram taxeförslag som är lätta att läsa, så då kan man läsa till vad kostar det? Det här kräver att man tar reda på prisbasbelopp. Det kräver att man sätter sig med en miniräknare eller någonting sådant. Det kan man givetvis göra. Men jag vet också en del människor som har svårt att hantera det här. Jag tycker bara att ta det här till er och fundera lite på taxeförslagen. Nu vet jag att när det gäller socialnämndens taxor så har vi haft uppe det här. Roger, jag har ibland satt rygg mot rygg lite och tyckt samma sak, att nej, det här är inte lätt att tolka och förstå. Någon gång fick vi en liten förklaring, där fick vi alla summorna i kronor och öre så att det blir tydligt. Jag tycker att vi ska ha taxor på det viset. Är det någon som undrar över det här, då får man ju ett reglemente med taxor som inte är speciellt enkelt att tyda. Jag har inget här yrkande. Tack för dina ord, Ronny. Vivica Andreasson har begärt ordet. Välkommen fram, Vivica. Tack. Jo, jag håller fullständigt med dig, Ronny. Och jag skickade ut till samtliga gruppledare i förmiddags där jag faktiskt poängterade just det här att jag bara har överseende med att jag tycker personligen inte att det här reglementet är helt optimalt. Men inom socialförvaltningen så pågår det just nu en förbättringsresa där vi satsar på liksom struktur, kultur, ledarskap, medarbetarskap, och det är fokus. Och detta har lite fått stå tillbaka, just den här tydligheten. Men förvaltningen är informerad på det, och en eloge till Sanna Löv som har gått igenom det tidigare reglementet och rättat till en del saker som inte har varit helt objektivt. Så jag är helt övertygad om att till nästa gång så kommer vi se en klar förbättring. Tack! Tack för det, Vivica. Och då noterar jag att det finns inga fler anmälda på talarlistan. Och då finner jag att det finns enbart ett förslag till beslut, vilket är kommunstyrelsens förslag till beslut. Jag frågar kommunfullmäktige, kan vi besluta enligt detta förslag? Jag finner att fullmäktige bifaller kommunstyrelsens förslag till beslut. Vi har kommit till punkten 23. Eventuella nyinkomna motioner. Och då har Centern och Annika Wink lämnat in två motioner. Den ena har rubriken ökade resurser till BIN och SOS. Och den andra har rubriken hantering av elbatterier i Åstorps kommun. Och jag frågar kommunfullmäktige om de vill skicka dessa vidare till kommunstyrelsen för beredning. Jag finner att vi skickar dessa motioner vidare för beredning. Ja. Vill du svara i talarstolen, Annika, så det hörs till de som följer oss på nätet. Tack.
Tack herr ordförande. Vi tog ett beslut i styrelsen att vi ville skriva den här motionen så. Och självklart gäller det 2023, men vi tänker också långsiktigt framåt att det kanske behövs 2024 och 2025. Tack. Tack för förtydligandet, Annika. Då har vi kommit till punkten 24 som är anmälningar och delgivningar. Ni har tagit del av de anmälningar och delgivningar som skickats ut i underlaget. Och jag frågar kommunfullmäktige, kan vi lägga dessa till handlingarna? Då kommer vi till punkten 25 till slut. Då har vi avverkat samtliga av kvällens punkter på dagordningen. Jag tackar samtliga förtroendevalda för ikväll och önskar en fortsatt trevlig kväll. Och förklarar därmed sammanträdet för avslutat.